Hej och välkommen till dagens TVT-event. Du tittar på Teamsen, medlem i SSG, The Swedish Strategic Group. Idag så blir TVT-eventet Sverige-Finland och vi tänkte börja så här genom lite lätt introduktion. Med mig så har jag en mycket god vän, det är Verinus som är på andra tråden. Säg hej Verinus. Hej Sarajsa. Och tillsammans så kommer vi ta och försöka kommentera detta TVT-event. Det som kan vara bra för er att veta just nu det är att vi kör med Task Force Radio-inslaget, så det innebär att vi inte kommer kunna höra när spelarna pratar. Men för övrigt så kommer upplägget att ge lite mer översikt den här gången. Ja, vi tänkte ta att vi börjar lite med uppställningar och då tar vi Blue Force. I Blue Force så har vi tre stycken lag och det är SSG, det är Anrop och A3K. Och uppställningen är som så att SSG är Alpha Sierra, Bravo Sierra, det är Anrop och A3K är Charlie Sierra. Och sen så kan vi hoppa lite snabbt till finnarna. De kör en liten annan uppställning med bara tre stycken enkla plutoner med tre undergrupper. Så ja, där har ni uppställningen. Vi kommer att börja titta lite grann här. Och ja, de håller just nu på med förberedelse för oss. Så de håller på och ja, lägga fram en strategi för de får inte bara utgå för en sån cirka 7 minuter. Samma så gäller det för Opfor som är AFI. Han var lite ensam. Så dagens scenario ser ut som följande. Scenario 1 som kommer utspelas nu under första timmen är ett anfall som kommer utföras av Sverige. Sverige kommer gå in och försöka inta en airbase och finnarna ska då försvara det. Scenario 2 kommer vara tvärtom, det kommer vara Sverige som kommer försvara och Finland kommer anfalla, fast det kommer vara på en annan karta som vi kan ta lite senare. Och för att invänta då att anfallet ska få påbörjas så kan vi bara berätta lite grann att SSG det är en Milsim-klan, precis som alla de andra klanerna. Är du intresserad av just Milsim och Amma så är det bra att ni går in på www.ssg-klan.se och släng in en ansökning där. Det enda kravet är att ni är 18 år och att ni har ett intresse för sån här typ av Milsim. Så kan du ta och berätta lite om dig själv, Virinus? Lite ja, gärna. Absolut. Jag är relativt ny i SSG, kom i slutet av sommaren hit. Trivs superbra. Och jag befinner mig i gruppen Indie Alpha under goden Pelle som steffchef för den gruppen. Och vad tycker du om Pelle? Är han bra på så vis? Pelle är superbra. Han är en av dem som håller på att göra våra uppdrag och sånt när vi kör våra träningar och uppdrag på söndagar och dyrt. Så han får stora eloger varje gång han lyckats få ett bra uppdrag. Vilket är väldigt ofta skulle jag gissa på. Jajamensan. Ja, jag spelar ju som sagt i Echo Alpha som AT-skytt och jag tycker ju självklart att de scenarion som vi haft på söndagar har varit jättetrevliga. Så vad tror du om dagens TVT-event? Tror du att det kommer bli spännande om vi jämför med förra TVT-et? Ja, jag tror att det är en helt annan femma här. Utan förra TVT-eventet var ju att vi försvarade en stor lång linje helt enkelt. Rättare sagt, mitt ute en stor tät skog. Tänker de djupa skogarna i Finland. Ja, djupa skogarna i Finland. Jajamensan. Har beskrivet. Nu anfaller vi denna gången, men vi landsätter och det kan nog bli intressant. För blir det liksom att, ja, blir det en Wima att vi låter oss landstiga på stränderna, gå in först och sen slå på eller kommer de ta oss direkt på stranden? Ja, alltså det är ju som sagt upp till att se för det finns väldigt mycket utrymme för improvisation här skulle jag påstå. Bara genom att se hur kartan är uppbyggd och så kan det kan bli väldigt intressant. Det finns många olika taktiker som kan appliceras här. Så då vill jag veta, vad tror du? Tror du Sverige kommer att segra på detta scenariot eller tror du att det kommer att slå ganska jämnt eller vad tror du? Jag tror att
jag hoppas ju alltid finnarna, svenskarna kommer vinna. Absolut. Aha. Det är så här i hjärtat. men det är lite klyver, för det, banan är lite svår tycker jag. Den är öppen i mitt med två stora bergskedjor på norra sidan och södra sidan. Jag får se här vad Kalle hittar på för något roligt för som kompanichef, vilken väg han kommer ta. Ja, Kalle är som sagt, han är kompanichef och kommer lägga upp en plan helt enkelt. Men så, jag har fått lite inside information där, det är att han kommer ge rätt mycket spelrum till plutonerna i sig till att försöka förverkliga hans dröm, om man säger som så. Så jag tror i alla fall att det kommer bli ganska häftigt faktiskt. Ja, det tror jag också. Ska vi se här, airbasen. Ska vi ta en liten Luxi på, den var ju inte världens största airbase, men det är alltså detta som ska då intas av Sverige. Och nära in till där så har vi en stad. Ska se namnet. Selakano. Den har ett annat objective name, men Selakano är staden då som ska intas. Vad tycker du om just Selakano? Vad tror du om just intar den? Tror du det kommer vara svårt för Sverige? Nej, det tror jag nog inte. Det är nog den lättaste staden att ta med dem, om man jämför de båda som finns på kartan. Det finns ju en bra höjd där, precis bredvid. Så det skulle kunna gå. Få se om man får upp några bra skjutställningar där uppe. Eller på den södra bergskedjan där för att kunna titta in. Jag tror att det är något som finnarna eventuellt skulle kunna ta och förutse att bergkedjan kommer nyttjas just för att få det där överhanden, så jag tror de kommer ha ganska bra spotters. Och sen finns det ju stor risk för skylining när de går just längs med bergkedjorna, och då är man ganska synlig. Ja, verkligen. De har ju som sagt olika offroad som de kan nyttja, och att göra ett flankningsdrag där längre inåt och sen åka längs med bergkedjan. Mycket troligt att de har som plan som finnarna. Det hade jag nog tagit som försvarare faktiskt. Jo, exakt. Nu ska vi se här. Som sagt, jag fick lite kommentar här, jag läste precis, och det var just att vi inte skulle visa några kartor. Det är klart att vi ska visa kartor. Det var att vi som sagt inte ska avslöja som sagt vad båda lagen har som plan, utan vi får bara som sagt igen så översikt över det hela och våra spekulationer of course. Men jag tror att det kommer bli väldigt intressant, för det är 2 minuter kvar sen så börjar ju spelets gång. Så ja, jag vill bara kolla lite över lite städerna nu. Och det ser väldigt väldigt häftigt ut. Förutom att det ena staden, den nordöstra, har lite mer ruiner än den förra. Så bara där så ser man att skydden är ju lite mer bristvara i den nordöstra staden. Så, nu tänkte jag att vi skulle försöka vara med lite här nu, se när utgången börjar ske härifrån Sveriges sida då. Och ni undrar då varför Sverige kör med dessa klasser, så är det för att i Sverige spelar vi som NATO. Och det är eftersom det plugin som vi har just nu SAM inte överensstämmer sen, ja, det patchas några gånger. Så därav så har vi övergått till NATO-standarden tills vidare. Finnarna däremot kör med sin egna standard som är landsbestämt. Och just det, för när det kommer till kameraproblem i Spectate Mode, så om ni har någon gång varit med och deltagit på Arma, så är det vanligtvis att man måste klicka in på en person då, titta på den lite sådär närmare och skifta mellan de olika tre lägena för att hoppa däremellan. Och hoppar man in till läge 2 sen så återställs i kameran. Det kan man bra veta om ni någon gång spelar Arma. Sådär, ska vi se, nu har ju de börjat utgå, nu ser vi att båtarna har börjat köra iväg. Victor Lima är på helikopterplats,
Då tar vi upp ställningen här, så ser ni nu Victor Lima är på helikopter. Medan Echo Alpha och Foxtrot Alpha, det är vanliga skyttegrupper. Sen så har vi två andra skyttegrupper till ovanpå den. Och jag, som sagt, jag uppmanar ju självfallet, om det finns några som deltar på just detta TVT-eventet, så föreslår jag ni att ni lämnar denna stream omgående. Eftersom det är ju som sagt fair game vi snackar om. Tänkte att vi åker lite med Ave här. Och Ave spelar då för ett halvman i gruppen. Huvud är ställföreträdande. Loxitone är den första AP-skydd. Octagon är sjukvårdare. Inga fältarbetare och pickskydd. Tänkte vi skulle följa med dem lite grann här. Det är inte så speciellt mycket som händer, utan det är en rätt lång väg som ska färdas innan de når, och där åker Victor Lima ut, men vi ska se här. Det är Tack som är före för eller för Lima. Först och främst. Följt av Arne Hilo och Kinko Skipper. Som alla har sin egna. Hilo befinner sig just nu i, ja, på hangarfartyget. Hilo, som ni kanske vet, var med i förra streamen som andra kommentator. Han gjorde ett mycket bra jobb, för han sa inte ett skit utan pratade bara med mig. Men han pekade mig i rätt bra och intressanta riktningar. Har vi en första landstigning påbörjat. Första gruppen då, som landsattes med flyg. Där har vi Sluskan som, ska vi se här, spelar Foxtrot, bravo. Så enligt min kvalificerade gissning där, så skulle han tillhöra anrop då. De har en lite mer annorlunda landsättning än vad SSG har till skillnad. Här har vi då K10 som är deras Opforce Company Stab. Det är Alik Scotts. Han är just nu på spottar. Ifrån ett litet hus. Han är lite ensam. Vi får ju se här ifall han fick syn på båtarna. Ja, hade han fått det så mycket starka indikationer då. Men vi får se vad finnarna gör härnäst. Jo, exakt. Det är det som är... min nästa fråga är verkligen om han kommer få syn på det. Men han är i ett bra läge, alltså att kunna se, men ja, vi kan ju inte se vad det är exakt han ser i kikan. Men om vi skulle spekulera lite och titta i den riktningen som han tittar på, så fortsätter vi bara rakt fram. Ska vi se här. De tar ganska mycket ytterkurvan där, så jag skulle gissa på att det finns en liten sannolikhet att han kan få syn på dem, men den är inte så jättestor. Vad tror du om det? Ja, vi får se när de kommer in. Jag kollar här borta på en finsk spelare vid namn Trade. Och han är lite längre inåt på kartan. Längre bort helt enkelt.
tittar. Han är ensam. Trade. C10 Charlie. Ja, trade är också enskilt som växt, som att de har spridit ut kompanistammen ganska frekvent liksom i hela den här ön, så att cheferna i sin tur är även spejare, känns det lite som. Eller åtminstone Bummeria i alla fall deras chef där för deras Charlie Company som de kallar för C10. Han är just nu på intern topp och han är helt omedveten om vad som försiggår bakom honom. Eller så har han redan fått syn och han gör en undanflykt just nu för... Ja, det räcker med att konfirmera att de kommer landa här. Ja, exakt. Det är precis det han har gjort, så kan jag ju starkt säga som så att Sverige har redan tappat övertaget där, eller de kanske knappt haft ett övertag, men the moment of surprise är ju definitivt borta, kan man ju lugnt säga. Verkligen. Medan den här landstigningen håller på att ske, eller har skett, så ser jag att de håller på att gruppera sig för att göra en förflyttning sen. Så alla, ja, grupperna i sig. Det är nog, är det tre grupper totalt som har landstigit, eller fyra, ska jag säga, det är tre stycken. Jag ska nog tippa på det, tre. Med lite beväpnade båtar. Som jag glömt stänga av än. Sker en liten förflyttning längs med utkanten. Lite för mycket blue force känner jag, vi borde få lite översikter. Har du någon bra upforce som du skulle vilja ta och upplysa? Sa jag, hela C1-gruppen med Dark Sim i täten. Okej, okay, ja, här har vi dem. Ska se här vad de ligger. De håller sig ganska dolda, en dold förflyttning, ganska utspridd. Mm, väldigt bra läge att bara trycka. Egentligen. De ligger väldigt bra utspritt längs med hela den här skogs- eller buskridån. Dark Sim tittar lite grann lite längre fram. Mycket bra ställe att vänta in och se vad som händer med vad svenskarna kommer att ta vägen helt enkelt. Ja, exakt. De ligger väldigt på sådana här understödspositioner överlag för den gruppen sedan lite längre fram. Det är vad jag skulle säga att de, ja, det är nog det de gör. Bara sitter, ligger och väntar ställfart lite. Exakt. Så det är en skyttegrupp ser lite längre fram. Det som just finnarna har som Sverige inte kör med, de finnarna kör med extremt stora grupper. Jag tror de har 12 man i varje skyttegrupp. Så det är därför som de har lite färre grupper, men ja, desto fler man. Och finnarna är cirka 89 stycken och sist jag kollade så var Sverige 84. Så ja, det är över 160 deltagare på detta eventet som det ser ut just nu. Med reservation för de som droppar och kommer till efterhand. Överlag som vi har, när vi har kört till sen våra in-house PvP, det är ju att försvararna vill egentligen ha lite mer för att kunna få det jämnt. Så jag skulle nog säga att den här matchen är väldigt jämnt som den kan bli. Ja, exakt. Alltså, finnarna hade ett jäkla övertag för TVT-eventet då de var väldigt utspridda och de gick igenom svenskarnas försvarslinje. Och det var väldigt intressant att se och jag nästan till undrar hur det kunde gå till så, men vad jag fick veta från källor efter eventet var att det var faktiskt planerat att de skulle ligga och trycka fram tills finnarna var absolut vid försvarslinjen och sen skulle de öppna eld
in i sista sekunden. Men tyvärr så blev det till finnarnas fördel. Det blev inte så mycket moment of surprise som man hade kunnat tro. Jag missade tyvärr det, den delen av på förra TVT. Jag var på en annan sidan kartan och spanar. Och de anfaller såklart inte där. Ja. Och överlag så måste jag säga att jag är rätt imponerad ändå över hur deras fina strategier kommer till att beläga en stad så här. Och då har de väldigt sådär utspritt med enstaka enheter i varje. Så det är till exempel täcker nästan alla byggnader. Så de har bra sikt och de har möjlighet att kunna försvara och omgruppera sig ganska snabbt. Skulle du kunna säga att det är runt omkring försvar i staden? Jag vet inte, kanske. Det är lite svårt, de täcker ju alla byggnader så väldigt stort runt omkring. Jag tror till och med det bara rör sig om typ en skyttegrupp dessutom. Eftersom de har ganska många. Mm. Så det var lite coolt. Ser vi här lite grann. Jag tittar just nu på Echo Bravo Mosse som håller på att göra en framflyttning. Vi ska se nu om de kommer att hamna i eldstrid snart, ska vi se här. Hur långt är de ifrån finnarna? Finnarna håller till precis ovanför vid just nu vid en av vindsnurrorna. Jag gillar verkligen att man bara kan se blue for och inte op for just nu när man bläddrar mellan två olika filter. Kul. Vår gamla spanare här hos finnarna, Trade på C10, han har tagit upp en position i en gammal övergiven militärbas. Finnarna har valt att inte bemanna den. Det får vi se om det kommer slå dem tillbaka. Jo, det skulle jag gissa på också. Det kommer, de kommer, om de väl håller där, den basen så kommer de kunna ge ganska bra eld överlag. Nackdelen är att det kan också bli deras död på grund av att där är man de helt exposade på när det kommer till att bli lätt upptäckta. Så de har inte så mycket element of surprise när de väl har blivit upptäckta. Och jag vet inte hur eldunderstödet är från svenskarnas sida, om de har tillgång till några granatkastare överlag, men jag tror att det är så att de har det. Och i så fall så är det en dödsfälla om de inte gömmer sig i någon bunker. Men ja, även bunkrar går ju att slå sönder. Absolut. Så ska vi se om vi hittar någon intressant på Blue Force. Jag tänker blicka in på min lilla grupp Echo Alpha som jag vanligtvis deltar med. Då har vi Ave, han håller till lite sådär i bakre delen. Tillsammans med Octagon som är våra sjukvårdare. Det är ju bara Steff, så ska vi se hur de förflyttar sig på en linje helt enkelt. En kolonn, en stor kolonn menar jag. Här ser vi Golf Alpha Sigma. Han går längst fram i täten nu. Det är någonting du skulle kunna vilja berätta om Sigma? Ja, jag var faktiskt med i Golf Alpha innan. När jag började här i SSG. Och jag var faktiskt KSB-assistent till Sigma, med han handhaver KSB 58 och då därmed så var jag hans skytt och ladd och eldobserverade det han skjuter på. Det gjorde väldigt bra ifrån sig och Sigma, han har till och med fått utmärkelse för en bra KSB-skytt, så jag tror att Sigma kan göra mycket skada mot finnarna där ikväll. Absolut.
Ja, jag tänkte bara blicka in eftersom jag läste precis chatten. Jag glömde att berätta en liten detalj när det kommer just till Finland och just AFI. Det är att AFI består just av lite mindre sådana grupper eller communities av spelare som alla går under AFI-namnet. Och som finns de varje enskild sådana lite community har oftast en liten tag, och det är det som vi ser framme på namnen. Som typ bara Hacka, Kutt, Kirki och en som jag tyckte väldigt mycket om. Hacka är den som jag tycker är bäst om. Inte sådär personligen, utan bara gillar namnet. Att jag gillar Hacka. Som i sin tur, om jag inte helt fel, är någon form av moment som man kan göra. Som kan vara ganska häftigt att se. Tror jag såg en video tidigare idag som fortfarande heter Hacka. Från det ena till det andra. Då fortsätter vi att titta lite längre fram här. Följer fortfarande, ska vi se. Filana tittar vi på nu. Det går inte så jättesnabbt fram, men det som man brukar säga är att man ska ta det försiktigt, speciellt i början, för de har inga respawns här, så går en person ner så är den personen ute. Och då hamnar den i samma sits som jag är just nu, i spectator mode. Nu har vi Friklund, nu har jag kommit nära en inne bredvid den första vindkvarnen, ska vi se här, och där är Sarktela Echo Bravo som det ser ut som. De har intagit här helt nästan till ljudlöst. Finns en risk att de kan bli spottade nu. Vi får se lite, vi vet ju inte riktigt vilken gameplan som Echo Bravo har. Men målet är ju som sagt att ta flygplatsen. Och de har bra spej, men de har tyvärr inga kikare eller så som standard skyttesluska, utan det är någonting som endast en gruppchef och ställföreträdare brukar ha. Dock så kan de ha lite andra uppställningar i sin pluton, men jag skulle gissa på att de tar kikare i alla fall. Echo Bravo och Fox och Bravo, det är väl anrop? Jo, jag skulle gissa på det. Det är anrop definitivt. Där Granqvist leder Echo Bravo och Slusken Fox och Bravo. Och deras plutonchefer Silburken och Kristoffer. Ja, det stämmer helt korrekt. De har ju som sagt ingen plutonsjukvårdare som det ser ut just nu för Bravo Sierra. Men de har ju det på gruppnivå istället. Medan SSG däremot har plutonsjukvårdare rent helt fel ute. Ja, exakt. Skeptisk tror jag. Ja, skeptisk är plutonsjukvårdare. Salberg är någonting annat. Jag kan inte säga, vet du vad det Salberg har för position? Vi kan kolla lite snabbt på uppställningen här, ska vi se. Han befinner sig vid stranden. Han är förare, så är det. Så han skjutsar runder på Kalle och Pelle som Kalle han är kompanichef och Pelle är ställföreträdande kompanichef. Enligt den uppställningen som jag ser nu. Jajamän, så då antar jag att Carl Bork är plutonchef för... Ja! För just Alfa Sierra. Stämmer bra. Nej, det är en stor dag idag. Väldigt stor dag. Jag har stora förhoppningar att Sverige kommer kunna göra en riktig comeback efter det sista TVT-eventet som tyvärr måste säga att vi blev ganska piskade. Men även fast det skedde så tyckte jag ändå att du gjorde såna riktigt groundbreaking objektiv som upptogs ändå. Alltså Sverige gav jävla bra försvar trots omständigheterna, och Finland är mer rutinerade när det kommer just till TVT-event, så det var inte jättekonstigt. Man märkte av det att de var rutinerade med tanke på hur mycket de sköt på en. Jo, exakt. Ja, vi har fortfarande spanan Trade kvar här i militärbasen. Han är ute på en byggnad där. Man skulle kunna se de anrop härifrån. Beroende på lite hur hans dator ser ut, Trades då. Men det är inte helt omöjligt att man kan ha fått spot på dem. Ja, eventuellt. Just nu så känns det lite som att han är inte helt hundra på att han vill exponera sig för mycket för att utsätta sig själv, sin egna position för att bli upptäckt då. Så han håller sig väldigt nära in till dörren, och det är varför att inte han själv ska bli spottad.
Men det känns ändå som att han har rätt bra koll, för han står ganska flitigt och tittar på vilken grupp är det som är där borta på andra änden. Jag tror det är Eco Bravo, Fox Bravo och Golf som är lite, som har brytit ifrån den avvalstruppen där, styrkan. Ja. Ja, men det säger sig själv då. Vi får hoppas bara att de andra grupperna inte blir spottade då. Trade ser för övrigt väldigt läskig ut. Ja, det gör han. Speciellt med de där fina handskarna som han har, den där halvt futuristiska klädslen. Han ser ut som han kommer från spelet, inte Fallout, men det fanns ett annat tecknat spel. Jag kommer inte ihåg riktigt vad det heter, men det var väldigt blodigt. Borderlands tänkte jag på. Här ligger de och väntar antagligen på att få en ny förflyttningsorder, samtidigt som det gör en liten så kallad observationshalt. En observationshalt är då när alla stannar och valfria personer med kikar ett tag och kollar omgivningen runt omkring sig för att avgöra ifall det finns några hot. And I forgot to introduce myself in English. I'm Tinsen and I would like to welcome you to this TVT event, this Sweden versus Finland, and I hope you will enjoy this this stream. And the goal with this scenario is to for Sweden to attack the airport, and of course Finland to protect it. Out. Så nu har jag gett en snabb introduktion på engelska. Måste ju ta lite hänsyn för att det är just så att det är ett rätt så häftigt event, så det är säkert att internationella tittare skulle finna det intressant. Vi får se här nu om Golf Alpha kommer i kontakt med någonting. Golf Alpha. Ja. Nu, alltså det börjar dra ihop sig nu. Det var, alltså de är inte så långt ifrån nu. Det känns väldigt mycket som att det kan bryta loss när som helst. Vi skulle uppskattningsvis se här, det är bakom ett krön där visserligen. Tycker jag är en kartuppskattning. Ja, det är inte helt omöjligt. Men det bygger ju på att finnarna håller span överallt, verkligen. Och det känns inte riktigt som... Oh! Banne mig! De är helt med på noterna. Jajamensan. Jag kollar just nu på Acke och Haikanen, som är deltar i spelkommunen Quirky. De står just nu vid en sten och håller allvar med en observation på Dudmeister och Golf Alpha överlag. Frågan är nu om de blivit sedda eftersom de är bakom skyl. Okej, nu brakar det loss. Och det är ifrån båten. Eller helikopter. Vår kära vän Trax. Jajamän. Trax som är vår helikopterförare. Bestämde sig för att han ville avlossa lite skott. Och frågan var, för han försökte bekämpa för något. Kan ha varit lite nedhållande. Vi ser här hos din grupp, Echo Alpha. Rycker fram ganska snabbt här. Ja, det kunde varit en vad ska man säga, en undermanöver. En skenmanöver heter det till och med. Skenmanöver, exakt. För att dra på sig lite uppmärksamhet med så här övriga grupper håller på att göra en framförflyttning. Frågan är vad han skjuter på. Han skjuter på vår kära vän Trey där borta. Stackars kille. Ja, Trey tittade lite för mycket. Nu har finnarna öppnat upp också. Jajamän. Ja, de har i alla fall röjt sin position ganska hårt. Och där står första spelaren. Nej, han blev skadad bara.
Okej. Okay. Det är Granqvist från Anrop som försöker ta sig till skydd igen. Ja, han har tagit en skottskada i benet. Han håller på att ge sig själv lite vård. Det verkar som att denna nedlåtande elden har haft lite effekt om andra ord. Ja, framförallt på deras span ifrån Androp, så Granqvist-grupp. Granqvist-grupp. Ja. De kan nog inte titta fram så mycket mer än så här. Nej, det tror inte jag heller faktiskt. Det känns som att de är ganska nedhållda, så de får nog vänta lite grann innan de gör någon form av förflyttning. Jajamän, så. Det händer lite där borta hos Echo Alpha och Foxot Alpha. Ska vi se här, nu kommer det snart, tror vi ska se här, då är en sken förflyttning, va? Det är lite längre bort dock. Följer Echo Alpha då som håller på att göra en framryckning nu, ska vi se här. Ja, de ska ta och inta den befästningen där uppe. Det känns lite som det som är planen just nu. Och nu då så är vi som sagt endast briefade med den informationen vad som är mål. Vi har ingen aning om vad just planen är för lagen, utan vi har väldigt begränsad information. Så mycket av det som vi säger spekulationer som i sin tur är kvalificerade. Vad tror du om just den befästningen som Echo Alpha håller på att inta? Tror du att de kommer kunna ta den utan att få några förluster? För de har ju en finsk spelare där inne, Trade, som försöker fly, känns det som. Ja, han springer för livet där. Hans roll är ju att eventuellt spana enbart. Men vi har ju en annan grupp. Precis, snäppet bakom. Ja, nord, vad är det, nordväst om den. Jag tror faktiskt att de där borta har koll på deras bemanning. Det är inte helt omöjligt faktiskt. Det känns som att nu har Echo Alpha blivit röjda med all säkerhet. Och medan de sakta tror att de kan inta den befästningen, så håller finnarna på att göra en flankeringsmanöver med en annan grupp, känns det lite som. Ja, faktiskt. Eller åtminstone kommer göra någon form av nedlåtande för att sänka just Echo Alpha när de väl har intagit befästningen. Men det känns ju ganska dumt om de skulle, om finnarna skulle försöka möta upp dem där. Sådär. Det är ingen direkt tyst in. Ja, där var en helt kast. Nej, det är granateld, banne mig. Jajamän, där kom granateld i alla fall. Granateld direkt från nordväst. Ja, jag misstänker det också. Hur ser skadorna ut här? Ja, de har ju direkt förlorat två stycken medlemmar medan flertalet skadade. De är inte i direkt stridsdugligt skick. Men nu ska vi se här bakom. Nej, de finnarna håller sig lätt bakom. Än så länge så har finnarna förlorat en man. Fått ut ganska många, så det är en bra utdelning. Vi får se här vad eldstiden kommer att utvecklas. Jo, absolut. Just nu så känns det som att allting bara precis i startfasen. Man kan säga rök, och det gör de på ett vis, men skenman är över mest. Väldigt mycket popshots överallt. Ta en titt här borta vid Trade, det verkar som det är ganska lugnt. Har finnarna indirekt eld? Från vilken position, vilken du tittar på?
Det är inte bara en fråga. Jag vet inte om de har det eller inte. Ja, inte. Ja har jo, jo de har nog GG. Eller granatkastare och slag. Alltså de kör väldigt sådär små grupper utspritt just nu. Troligtvis har de en prickskyttevapen, ska vi se här. Eller någon form av optik på dem. Nej, jag tror inte de här små grupperna har någon optik. Och nu ser vi här att Golf också har blivit hamnat i den här striden. Ja, AVS ut och har omkommit. Det verkar som Echo Alpha har lite problem. Men jag får ställföreträdande chefen kvar där. Kommer flyg under stödet. Som redan gjort sitt. Har vi anrop då? Ska vi se här, de har just nu honom på inväntar. Troligtvis är det att de inväntar på att SSG ska göra sitt anfall och sen ska de troligtvis göra någon form av flankering. Det är min spekulation, vad tror du om det? Det låter nog helt korrekt faktiskt. Ja, de kommer kanske göra någon form av intagning. Problemet är att om de väl ska ta sig över den här toppen så kommer de skylina och då kommer de exponera sig, så de måste ju banne med göra det jättesnabbt. Ska vi se, vad får med sig nu vid vägen? Finnarna har en man som spanar åt finnarna väldigt högt upp på motsvarande kulle. Ja, kolla på anrop nu ska du se här. Nu har de sikt på staden. Alltså de kommer vara helt exponerade om de väl ska ta sig över här. Ja, jag vet inte om anrop gjorde någon förövning innan detta TVT-event, men SSG gjorde det baserat på de olika scenarierna. Så detta är ju ett sån där grej som definitivt man ska ha förövat. För mig vissa delar av anrop och ATK var med hos. Men det var under just förövningen tidigare idag? Inte idag utan onsdags. Det känns väldigt mycket som att Victor Lim håller på att köra en liten meja-skiva. Ja, men det verkar i alla fall som flygunderstödet verkar funka väldigt bra idag. Jag vet inte om de har fått några direkta förluster, men de är ganska nedpinnade där borta finnarna. Och borta vid den västra delen av kartan, just Ville, den gruppen. Ska se, nu kommer nästa igen. Man får ju komma ihåg också att båda sidorna har ju begränsad med ammunition, utan det är ingen som man kan resupplya ifrån. Ja, det är sant. Men jag får med det var ganska gott ändå, gott om ammunition. Ja, det är ju lite burden med en kulspruta på. Men har några andra med missiler också som kan komma till stor nytta i staden? Jo. Att rensa just med helikopter innan väl en skyttegrupp går in, det är väl det bästa scenariot skulle vi göra på oss då. Ja. Med tanke på hur utspritt det är. Men med tanke på hur planeringen har varit på finnas håll med hur de har placerat ut sina enheter, så tror jag förlusterna kommer vara ganska minimala när det kommer till just flyganfallen. Jag tror det också faktiskt. Så se här om man kan få tag på deras technicals, vad de har satt ut dem någonstans. För de är ju riktig pjäs att använda. Absolut, absolut. Det kan man ju vända sig till just deras fördel. Jag ser en, jag har fått spawn på en som inte är technical utan bara vanlig transportfordon. Mm. Lätt typ. Det finns som sagt inga civila på denna ön, så det är ganska klart över vad som sker härnäst. Det är att så fort ett fordon syns kommer det bli beskjutet i princip.
Om det nu inte används för, som förvirringsmoment, men det tror jag inte, utan det är för snabb transportation. Jag sitter och tittar lite grann i norra staden här. Ja. Och det ser ut som att finnarna håller på att förbereda sig för en flyttning för något slag. De rör sig i alla fall. Det känns faktiskt som att hela Eko Alpha har blivit neutraliserade. Den där belägringen här uppe, det var inget bra mål att ta. Det var, som tidigare nämndes, ett väldigt utsatt mål som skulle kunna leda till just det här. Skulle du nog kunna tänka mig att det var en del av fingrarnas plan att låta dem ta dem och skjuta dem från sidan? Jajamän. Exakt. Väldigt tufft. För det här blir ju också ett problem för svenskarna. Det är ju att finnarna har ju visat ett hårt motstånd och sen har de dragits tillbaka. För att Golf Alpha, Echo och Foxet ska kunna fortsätta att ta sig framåt så måste de vara extra försiktiga. Vi ser ju att de inte kommer att påskynda på ett tag, men det är fortfarande tid som tar och det här går ju på tid. Absolut. Detta, just det här scenariot fick var det en timme de estimerade om jag inte var helt fel ute. Och bara just det här, den belägringen uppe på den här kullan i sin tur, det var väldigt, väldigt strategiskt. Oj då, nu får vi se här, anrop. Ska vi se här, anrop gör sin framflyttning nu, ska vi se. De har redan kommit ganska långt fram nu, ska vi se här. Jajamän. De har en skyttegrupp som är ganska långt framkanten. Medan resten, många är precis bakkanten. De har en KSPS, tror jag det är. Nej, det är det kanske inte. Det grejer kan vara nog till deras fördel att skicka fram 2-3 pers att titta på vad finnarna befinner sig. Elden. Nej, men inte bara det, utan de tar på sig elden också, så de kommer slösa ganska kort, precis som svenskarna gjorde på belägringen tidigare. Ja, och jag ser ju här också, de har skadat en finne och jag blir bortburen av en kamrat. Det måste vi se här. Jajamän, så vackert, så mycket vackert. Mycket, mycket fint, och det var ju finns kamratande. De la här finnarna. Jajamän. Men får vi se om de skjuter sig i foten själva, för de andra pushar vidare med huvudstyrkan. Ja, det kommer bli intressant att se här. Ja, verkligen. Alltså, finnarna är ju jätteutspridda, så det är inte så många punkter som de inte kommer att bli beskjutna på svenskarna då, alltså. Det kräver en rätt stor flankering för att gå runt allt detta. Och vi ska se en grupp som just nu håller på med att göra en flankering höger. Visst, finnarna har inte så jättemycket manpower på ett samma ställe, men de har så pass mycket utspritt så att eld kan ju komma från alla håll. Ja, de är ju väldigt nedpinnade, de här tre första tappargrabbarna. Till och med ser att det är chefen för ena gruppen, Slusken, som har lett denna. De har förlorat en man. Ja, han själv tagit sig lite skada nu, så jag kände att det var bra att ta en liten sån där spruta. Jajamän, så fick man det. Jajamän. Ja, det är bra. Man behöver lite såna pick-me-up till och från. Titta lite grann på staden här närmast södra delen, och finnarna håller på att ungrupera lite grann bland husen. Ja, jag tror Kraten, tror jag han hette i alla fall, anrop, ska se här. Eller var det... Ja, det var någon som precis gick ner i alla fall in till Slusken. Alltså, Slusken är helt ensam där framme och han är ganska cut off and surrounded. Ska se Lone Walker följer honom. Se vad hans plan är. Nu har Eko Bravo med Granqvist i spetsen intagit, eller håller på att ta första compoundet i den här staden. Jajamensan, jag följer just Lone Walker. Granqvist vet jag inte, han är lite off, men Lone Walker, han är nu intagit först ett compound där nere. Jajamensan. Nu är frågan om han kommer fortsätta hålla det.
eller om man kommer vänta. Och göra en liten sån där taktisk inbrytning. Och det fina med just detta huset, det är helt obemannat just nu. Oj, jag har så fet det. Granqvist är ute på en höjd och spanar. Jajamensan, jag såg Granqvist innan. Ja. Han var lite helt ensam. Men de kör ju som sagt lite annorlunda. Det är att med utspridning, det kan vara en bra plan ibland. Bara kolla på finnarna, de är nästan till helt utspridda nästan hela tiden. Vilket är en bra taktik. Och nu så har jag fått veta att vi kommer få en chef som kommer här på besök. Ska vi se när han dyker upp. Ska vi se om en liten stund. Kolla lite grann på Echo och Foxot, Bravo, Alfa menar jag. De har intagit det här militärkompoundet nu. Ja. Ska vi se här. Vi skulle få lite besök här av Victor, ska vi se här. Ska vi se om vi har någon på tråden. Nej, det får vänta lite. Han skulle sagt ge en inblick som lite chefsperspektiv. Om jag inte helt fel ute så är Victor död också. Så han har ju redan gått ner. Jag ser inte han någonstans i listan. Nej, inte jag. Ja, Echo Alpha har ju tagit en del stryk, men det sagt, de har fortfarande upp en running. Jag tror de blir ganska neutraliserade vid den toppen. Så jag är förvånad över att de fortfarande är kvar på. Alltså det är ju en dödsfälla. Vi ser här. Hello and walking. Alltså, ska vi se här. Det kommer bli intressant. Ja, så ser vi hitta varandra. Ja. Oh, ja. Long walker. Jajamensan. Han haxade genom väggen. Och personen på andra sidan blir ganska neutraliserad. Och den där granaten satt inte bra. Tiden. Jäklar vad ricochetterna flög. Jag tror Victor har gått med oss här i... Tinnitum. Jajamän, jajamän. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Är det Victor? Jajamän, vi har det klart och tydligt nu när vi har det här på tråden. Då vill jag tycker jag att du ska börja med att presentera dig för alla tittarna. Tjenare, jag heter Victor här. Gruppchef i Hotel Alpha i SSG. Finemang, finemang. Och vad har du för perspektiv du vill dela med dig av? Nej, jag tänkte ifall du nämnde i början av systemet att du inte hade så mycket tillgång till planer och så vidare. Så att, Jajamän. Men det är också som sagt av en anledning till varför vi inte hade tillgång till planer. Det beror ju rätt mycket på att om man avslöjar saker över streamen och det finns tittare på andra laget så kan det vara lite, lite sådana information som kan användas mot. Men just nu så känns det som att mycket av planen är redan iscensatt, så jag tror det är helt okej för att prata lite. Så kör på bra. Jag tänkte ifall du hade några frågor eller funderingar så kan jag köra. Ja, vi börjar som så. Planen, vi har någon aning om just varför just Echo Alpha intog den befästningen som var där uppe som blev ganska bombarderad av granatnedslag. Absolut, vi hade då kodnamn Alpheim på den fotograferingen som Foxet Alpha sitter och besitter. Den har ju identifierats som att spela nyckelroll i hela vårt anfall. Den har utmärkt uppsikt och
fram tills dess att vi bombade sönder den med raketer hade den också utmärkt skydd ner mot flygfält. Och det skulle vara via den Alfheim som vi ledde in den indirekt elden som vi la vår tunga understödseld. Och håller vi den, alltså den fortifieringen, så har vi även utmärkt översikt och kontroll över de tre så att säga kullpartierna. De två kullarna öster om Alfheim samt den kullen väst. Så det var det som var... planen var att bilina ditåt med Echo Alpha samt Foxhead Alpha så att vi bryta in kvickt, säkra upp och sedan därifrån vidare mot staden kodan Jotunheim. Nu kommer jag inte ihåg vad den heter. Salamaco heter den så på riktigt. Jag kan dubbelkolla. Jo, Salacano. Salacano. Eller Salacano. Så stämmer. Ja. En fråga, just när jag kommer till ammunition och liknande, är det gott om just ammunition när jag kommer till helikoptern och liknande? Det finns, absolut. Vi har en logistikkedja. Så att på fartyget som vi utgick ifrån, några kilometer ute i havet där, så fanns det bonus-ammunitionslådor. Så att vi behöver inte på något sätt vara rädda för att slänga på den ammunition. Det är dock beroende såklart av att vi ska säkra terrängen. Men det är ju i stort sett gjort nu. Alltså även ifall vi ifall planen inte precis gick supersmidigt, så är ju i alla fall kullpartierna samt Alfheim nu säkrad. Och vi kan med alltså, stor säkerhet flyga in all material som vi behöver nu för resupply. Är ni inte rädda för just att finnarna har just indirekt eld de kan skjuta ner på den kullen? Jag tror faktiskt inte att de har det, så vet jag vet. Den indirekta elden. Jag syftar just nu om de har mortars och liknande. Det kan ju ganska bra stort bakslag. Det är som vi kollar ju Echo Alpha, de blir ganska neutraliserade. Det finns en helt som gruppen bara gick ner vid första anfallet där. Så det var ju smärtsamt att se eftersom jag är deltagare från Echo Alpha och ja, se sina lagkamrater gå ner, det är tufft, jäkligt tufft. Men då är... som sagt, jag tror att de har inga mortar, helt enkelt. Okej, okay, men det... då var det sagt annan granateld som ägde rum just vid det tillfället. Då har väl antagligen det som granater skjutit från sina vapen antagligen. För det var ganska mycket bombarderande där i början. Intensiv var det, mycket intensiv. Så ja, men om det kommer just planen och så vidare, kommer flankering ske just på flygplatsen just vid det här tillfället, eller är det bara att fortsätta säkra den här staden som är för närvarande ganska populerad av finnar? Så att vi har nu säkrat upp, vi hade delat upp den här fastplanen i fem faser. Vi är nu i mellantinget mellan fas 2 och fas 3. Fas 2 var då säkrandet av fas 3 och fas 4. Fas 3 var säkrandet av Alfheim samt kullarna, vilket vi har gjort, och vi är nu på väg till fas 4. Då var variabeln här är alltså då ifall vi ska säkra staden Jotunheim, som nu pluton Bravo samt Charlie in och bråkar i. Ja. Ifall den var för tung till befäst, vilket alltså, när man ser det från fågelperspektivet som vi gör, som är privilegiet att ha full information, så vi vet ju att den är inte så jättebefäst. Det räknas till kanske 15-20 personer inne. Ja, exakt. Men vilket vi enkelt, eller inte enkelt, men vi skulle kunna köra över dem med de befintliga enheterna som vi har nu. Dock så är ju informationsläget är ju annorlunda för de på marken. Allt de vet är ju att Pluton Bravo, alltså de som var de första som bröt in i staden och åkte på pumpen, det är väldigt få kvar och de har fortifierat sig vid den här lilla kyrkan där. Sidons staden. Så om jag får spekulera vad vår kompaniledning håller på med och pratar om, så är det alltså två alternativ, eller tre alternativ som vi har. Det är alltså att antingen så använder vi nu Pluton Alpha som nu har lösgjort sig från Alfheim, alltså den här portfieringen på Kronan, och rör sig österut. Ifall de antingen kommer att kringgå staden helt och hållet och flankera på den västra flanken
Ni ser att det finns lite sänker ute på västra sidan av flygplatsen. Antingen så går vi via den med understödseld från Kröna. Alternativt trycker vi då över fältet. Vilket jag, alltså det är ju ingen vidare. Det är väldigt platt och tomt, så det ska jag inte tro händer. Alternativ tre då är att vi kraftsamlar mot staden, plockar staden Jutenheim och sen så vidare mot skapar en enad front och trycker mot flygplatsen därifrån. Och du tror att, om man tänker på det just det, öppna fält och liknande, alltså ja, just en framryckning är livsfarlig, för alltså blir de spottade så är det inga ställen knappt gömma sig på. Absolut. Det finns en sänka. Du har en fientlig fingertrupp som sitter precis norr om Alfheim, alltså den där fortifieringen på kullen. De som är närmast, att säga, de två kurorna. Det står, ligger sjukvårds där nere i... Ocelot syftar på det hållet, den gruppen. Nu ska vi se, jag kan zooma in lite och kolla vad de heter. Ocelot, Hoxer, Jonsson, Ticka, Justo, Palke och Tuttenman. Ja, precis. Palke och Jonsson. Ja, precis. Det är gänget. Ifall ni följer den sänkan så kopplar man vägen, så finns det en liten sänka med lite träd som går norrut där. Det är alltså den som är det enda egentliga skylet på hela världen, så att säga, för just göra en framryckning, exakt. Men de har just nu befäst den sänkan ganska hårt. Vi kommer ju inte att förflytta sig i den skyttegruppen, men om SSG väl tar och använder den sänken för ingen. Det kan finnas en chans då. Ja, det ser ju helt klart perfekt ut nu. Men vi får väl se hur det utvecklar sig. Absolut. De skjuter någon form av indirekt eld med rök. Ser ut som på jäkla långt avstånd. Ja, jag tror att det är granatinsatsen. Ja, det är nog granatinsatsen. De har ju senat på täckt, eller en av sina sådana här. De hade ju två stycken bilar beväpnade med. Nej, det var inte alls på ordningen. Det är ganska mycket eld ifrån från det beskottet. Det känns i alla fall som att hur tror du om just hur mycket förluster har fått för Bluford då överlag, tycker du? Eller har du någon uppskattning på hur mycket vi har förlorat? Oj, alltså en snabb titt i listan säger ju att det var en halv pluton, alltså två skyttegrupper som bröt in mot staden Salonaco, heter den så, i början. Jag ser en skyttegrupp kvar, så bara där, knappt en skyttegrupp, så bara där. För jag har så, skyttegrupperna som vi spelar med idag är 8 stycken per grupp, alltså 8 man per grupp, så att där har vi i alla fall 10 personer som gick ner där. Hela, så gott som hela Echo gick ner i tagandet av Alfheim. Det är 8 till. Kan vi ha tappat 20 pf kanske? Vad är Victor Limas plan? Är det att ge väldigt mycket understödande eller nedhållande, rätt sagt? Ja, precis. Alltså, det är lite svårare att anfalla än det är att försvara. Eftersom att som försvarare så har du ju en chans att säga backa och att ta en god eldställning, och så får du fienden att gå in i dig, så att säga. Du, att det är ju ett öppen terräng, så att säga, så att de har ju hela tiden koll på vart man går någonstans. Det är svårt att röra sig dolt överhuvudtaget i den här terrängen, så att det är en klar fördel för försvaret. Därför har ju vi som anfall fått andra fördelar. Och några av dem är till exempel då att vi har två stycken beväpnade helikoptrar med en av dem har 50 kaliber spruta och den andra har två stycken 6,5 mm minigranströna. Ja. Och sen så har de ju raketpoddar bara två också. Så att det är de som kommer att, nu ser ni att det regnar lite eld mot där fienden har lite positionen. Så att, det är ser bra, bra, mycket bra eld alltså. Absolut. Ni ser att de plockar ner dem ganska bra. Flitigt. Och det är ju det här som kommer att vara lite nyckel till våran minst. De blir in med den här, då gör vi den med Victor Limas axlar. Victor Lima, Victor Lima görs sjukt bra alltså. Exakt, Victor Lima är då alltså den flyggruppen som... Jajamän.
Så ni ser här på den här bilden som jag inte visar fram, så är det så här uppställningen ser ut för då Blue Four. Och då ser ni att på just Blue Four-sidan, just när jag kommer till Alpha Sierra, så har vi Victor Lima då som är där nere. Och på honom har vi då skyttegrupperna. Ja, de tar rätt bra smiska, alltså det är de förlusterna som de får där, det kommer påverkar mycket. Skador och suppressing, har de ens någon form av anti-air överhuvudtaget? Svar nej, de har ju sina två stycken, så att säga, det som kallas för technicals, alltså beväpnade sådana här bilar bara, som har tunga kulsprutor, 50 kilometer kulsprutor på där bak, så att säga. Och det är ju de då som de kan använda för att trycka ner Victor Lima-helikopterna. De är ju inte på något sätt bepansrade eller har något skydd alls, men det är väldigt öppna, små fjomphelikopterar. Ja. Så att alltså, deras glas kan penetreras av alltså, vad som helst. En liksom glockpistol skulle trycka in den där rutan utan problem. Så att man får spela smart, man får spela defensivt när man flyger. Ja, skjuta snabbt, retirera snabbt. Precis. Men än så länge tycker jag det går bra. Nu har Victor Lima ju inte haft några form av förluster, eller jag tror inte ens om du blev skjutna någon gång. Utan de har gjort kött smart där, och paniken har slagit finnarna ganska hårt när de kom till angrepp. Och de kommer ju från ingenstans. Mm, jag ser att samtliga våra piloter är uppe. Jajamän. Jag kan revidera min förlustrapport. Jag gjorde en snabb huvudräkning av vilka vi har kvar, och vi har tappat cirka 30 personer. 30 man. Finnarnas sida, hur är uppskattningarna? Osh! Den har jag väldigt dåliga koll på. Men vi spelade ju 8 mot 80. Så att det är bara, de ska vara 8 stycken. Det var bara att börja räkna prickar. Okej, men det låter hur bra som helst. Det känns som överlag att finnarna har förlorat, kan vara runt 10 man i och ta. Ja. Men de har också börjat förlora sin ställning också lite grann. De har visserligen hållit ganska hårt just på staden. Selanaco tror jag den hette. Men som sagt, det dröjer nog inte längre innan den staden bryts igenom. Nu ser ni att Proton Alpha börjar nu gruppera de två underställsgrupperna. Golf Alpha och Echo, Golf Alpha och Alt Alpha är de underställsgrupperna som vi har i SSG med lite tyngre vapensystem. Till exempel har jag fått två stycken av de tunga kulsprutorna, och de har nu börjat gruppera lite österut, säkra upp de kulorna. Ja. Ja, det är väldigt sådär bra sådär FAC-arbete som har gjort för grupperna för att hjälpa till att styra Victor Lima mot just målen. Nu ligger ATK-gänget farligt. Uff. Jajamän. Nu ser ni att pluton... Jajamän. Pluton Bravo. Men, tillbaka räcker nu från den där kyrkan. Ja, den positionen var väl kanske inte så jättebra och hålla allt för länge. Det är, knappt, det är inte så direkt att finna på och försöka inta befästningarna som just Bravo har gjort, utan det är mest bara att de håller sig kallt och defensivt. Vrinus, har du hittat något sådär snubbar av interest? Eller snubbar och fordon. Nämligen vid flygfältet så finns en bensinmack. Du ser röken komma från en technical som någon har skjutit ut. Jag har missat det helt och hållet. Ja. Jag kan gissa på att det är anrop som har skjutit ut den. Så det är nog bra jobbat anrop.
Jajamän, alltså det låter helt orimligt. De som legat längst upp på kullorna, det är återigen, det är viktigt att ta den här bergsryggen så man får överblick och kan ta bra hälsningar och observera. Men det skjuter sig också lite grann som sagt i foten, som du sa innan den tiden sedan, att solen i ryggen och syns väldigt bra. Jo, exakt. Skylining är en väldigt, väldigt sån där riskfaktor när det kommer till detta. Denna gång kan vi dock inte få någon intervju med Kalle, vilket är lite synd, för det var han gav en bra sån där trevlig inblick sist. Jag fick intervjua honom. Nej, vi har ju dock inte de möjligheterna denna gången. Så se här, kolla på Fox och Bravo, Nilsen och Company. De är tre man och ska försöka ta sig in på samma sätt igen. De har förlorat de där byggnaderna som var inne i innan. Följer vi Nilsen lite grann och ska se vad som händer. De där två grabbarna där, finnarna, har jag observerat att jag har haft öga på. De har varit där och orsakat mycket dumheter mot Nilsen och Company. Jo, men de är ju som sagt i försvarställningar nu, så de bara väntar på att Nilsen ska titta fram igen. Ett farligt läge. Det känns som att de ligger i hörnan. Ja, jajamensan, de sitter och tittar ner mot trappen helt enkelt. Så om Nilsen är bra här, så ska vi se om vi kan lobba in en granat. Ja, och det får vi se om vi jämför med hur bra det gick sist. Jag vet inte om det var Nilsen som vallade granat. Men det var ju inte så jättelyckat genom fönstret i alla fall. Nej. jag tror det var två granater till och med som... Jag tror det var Longwalker som gjorde den här. Jajamän. Nu ska se om de får ta och se den här finnen här som kommer lite längre in där. Det är Nicky som sitter och tittar. Där ja, ett skott. Nu kan ni se ifall ni tittar på kartan att finnarna hade en runt en plutons styrka uppe i staden Panagia i absolut norra delen av Out. Som nu håller på att förflytta sig söderut för att förstärka upp när de verkar inse att vi anfaller på endast en front den här gången. Jajamensan, man ser också finnarna här dra sig in ännu längre in mot flygfältet bland hangarerna för att ta skydd. Ja, alltså bara genom att se den där plutonen som rör sig uppifrån Panagia, de kommer kunna ha något flankera nu, så kan det vara ett stort bakslag. Jag tror inte att SSK ska förvänta sig det. Inte på västfronten i alla fall. Ja, vi får se här var Kindblom tar vägen, han flyger norrut. Kindblom observerar han. Det var bra precisionsskytte det han gjorde där precis. Han skjuter väldigt bra faktiskt. Jajamän. En stor eloge. Han får göra lite popshots. Nu gäller det ju för Gold och Fox stått här att spela ner den här svackan som vi pratade om innan. Ja, och nu tar Kindblom lite eld. Men än så länge klar så här på. Vad sa du precis innan? Jo, Foxtrot och Golf har fått ta sig ner mot svackan där en fientlig grupp låg innan för några minuter sedan. Ja. Se om de kan få bra och försöka anfalla över fältet där innan den nordliga gruppen kommer. För det är den enda som kan flankera dem, förutom staden då. Ja. Samt vi ser här att Kindblom hittade en bil här som han har skjutit sönder. Mycket bra skjutit. Jajamensan, det var riktigt bra skjutit. Det var dock bara transportfordon om jag inte var helt fel ute. Så det var ingen tekniker. Ja, men det tackar vi nog lite för. För en sån sport upp till norra, hämta 4-5 gubbar, köra ner. Det gör mycket på sig. Så. Absolut. Och technicalen som de hade tidigare blev utslagen, så de har nog bara en technical kvar. Och jag tror inte de fått verka med någon av sina technicals än så länge.
Ja, de sköt lite grann från bensinmacken, men som sagt, den small ju ganska snabbt där. Ajman. Sen har de fortfarande... Det är en till transportbil vid flygfältet där som har inga däck kvar. Det är nog på grund av Kimblom som har skjutit där igen, så den är nog confirmed att den kan användas längre. Ajman. Så, från det ena till det andra, just nu så är det väldigt mycket sådär eld och strid överlag och så vidare. Men jag tänkte att vi skulle ta och blicka tillbaks lite på din tid i SSG, bara för att få lite sådär perspektiv. Så kan du berätta lite, hur var din rekrytperiod just i SSG? Min rekryt. Vad tyckte du var lätt då, eller tyckte du mentorerna var bra? Ge oss lite detaljer. Pratar du med mig eller Victor? Nej, med dig. Med mig, okej. Okay. Ja. Victor är lite för lite längre bak. Ja, han är längre bak. Jajamensan. Jo, det var ju så här att jag har alltid tyckt jag har haft en bakgrund inom försvaret då, och jag har lämnat det bakom mig personligen. Men jag har alltid gillat den här strukturen och hur man jobbar och orders och sånt. Jag tycker om det. Och om jag har kört lite innan så tänkte jag, men ska vi se om vi kan hitta något, så sökte jag lite grann och SSG var det då det som jag fann helt enkelt. Och spånade lite, läste lite forum och till slut ansökte jag, och när jag väl kom så var det väldigt strukturerat hur jag skulle komma till och vad jag skulle lära mig. Och det var väldigt uppstyrt och bra uppstyrt. Det var väldigt kunniga personer, jag tror jag till och med hade Viktor som min fadder i början. Ja, det är nästan. Det låter ju fint. Det stämmer utmärkt. Och det var väldigt bra. Man fick lära sig allt basic från mer avancerat. Och sen gick man in då på olika populationer som man använder i SSG. Och hur man pratar och vad man inte får göra och vad man ska göra. Och dylikt. Så blev det att man fick vara med på lite... Lite träningar först, på onsdagar som vi brukar ha, och var med på två sådana minst, samt två operationer på söndagar för att kunna bli godkänd som en fullfjädrad medlem helt enkelt. Och det var jag med på, och jag har inte hört något dumt om mig själv. Det är positivt. Jajamän. Och då fick jag ju som sagt, efter då den oppen så tar de ju alltid befordringar, och det tycker jag är väldigt fint att man kan, att i SSG har man lite befordringar och sånt, så man lyfter upp spelare som har gjort bra ifrån sig, eller att det är dags för en befordring från trial-medlem helt enkelt till fullständig medlem. Och det är lite, det fick jag ju där då helt enkelt. Och så därefter har jag varit med hela hösten nu då. Och kommer nu vara med hela våren framöver och nästa höst. Och, ja, tills jag tröttnar. Ja, men det låter inte dumt alls. Så då är du nöjd med andra ord? Jag är supernöjd faktiskt med min tid här, och jag har träffat roliga, intressanta personer. Oftast så delar man ju intressen. Jag vet ju, jag själv är tyvärr inte intresserad av Airsoft, men andra är ju helt fanatiska, lägger mycket tid och utrustning och på det. Och gillar man sånt så SSG, här hittar man då såna personer som tycker det är härligt. Ja. Jag är faktiskt en av dem också som just håller på med Airsoft. Jag tycker det är ganska kul. Ja, eller åtminstone relativt roligt, förutom när det är ont då. Men det är ju en del av nöjet det också. Ja, exakt. Men det var jättebra, tack för din lilla story där. Och med det så vill jag också ta och rekommendera folk som är intresserade av just Milsim. Och precis det som Berinus beskrev, så är det bara att söka på www.ssg-klan.se. Och så kan ni bara delta på, börja delta på just sådana här event. Det enda kravet är att ni är 18 år, har amatré, mikrofon och gäller att lägga lite tid på sånt här. Och det krävs som sagt ingen tidigare kunskap inom försvar, utan ni får lära er allt ni behöver veta på plats. Ska vi se här, nu håller på med att ta på vänsterflanket nu. Ja, det börjar kännas nu som att flankeringen börjar... Från vänster sida kommer kunna göra stor nytta. Nu
noterar nu att pilot Kindblom och vem det nu är han åker med verkar ha koll på den här flankerande plutonen som vi pratade om tidigare som kom från våra stan. Men det är bra. Så att det blir en överraskning att den inrupterar också. Mycket bra. Jag tror ja, man ser ju på honom hur han flyger att han är mer medveten om det. Skulle de springa över så tror jag att vi ser dem. Han har ju, jag tror att han, det är han som flyger runt med de missilerna va? Båda har raketer. Båda har raketer till mig. Ja, vad bra. Så att på öppning skiljer att en av dem har en sån här 50 kalibers väldigt tung spruta. Det tror jag är Hilo. Och så den andra har den här lite mindre minikanser. Ja, just det. Det är ju två stycken som sitter med kinden då. Exakt, den har värmekameran på co-pilot-platsen som man kan sitta och kika i. Där ser vi, de tog lite stryk där från filmen. Ja, ja lite grann. De har inte tagit några direkta fluster där borta vid den flankerande styrkan som finnarna har, men ja, det sagt inte över än. De är ju exponerade och det är ju det som är huvudsaken. Och de har ju en rätt bra bit att ta sig för att ens kunna börja verka någonting. Och nu så håller, ska se vilken grupp där. Exakt, Foxtrot samt Golf va? Är det som pushar framåt. Och Echo håller också på framför. De får inte glömma Echo. De som är kvar, Fubar, Loxid och Pitman. Jag ser här lite grann i listan på finnarna här och de börjar dra ur sig. Det blir tunnare och tunnare grupper. Jajamän, visst. Det är sin tur kan ju påverka, men jag tror att deras ledning är ju kvar. Och det måste, de måste ju bekämpas för att kunna orsaka lite ostruktur. Det verkar som att de kör någon form av växelvis framryckning här. Eller ansatsvis. Så jag kan se så är det två grupper där uppe som är långt västerut nu som försöker fungera på något sätt. Och även har de med sig en tekniker så Kindor får vara lite passiv här. Eller passiv. Ja. Men man får se om man upptäcker den i alla fall. Vi skjuter ut den också, då har de inga tekniker kvar, så jag tror den enda som är kvar. Ja, de hade bara två stycken, så vi fick ut den vid sin mark, så hade bara en kvar. Ja, är jag farlig som fan? Jajamän, nu kommer teknikern. Han öppnar Kindblom som kommer där. Och så står han still i luften. Det är Trax som flyger. Det är de som är andra piloter än det andra flyget. Ska vi se här. Ja, Trax har ju fått teknikern på flyg. Nu ska vi se om han bekämpar den. Ja, där tog han en direkt träff. Och för er som inte känner till det så har Arma 3 väldigt sådär semi-realistisk ballistik fysik. Så skotten de penetrerar i flera lager. De hamnar bra, men nu får ju skyttegrupperna runt omkring börja skjuta. Ja, nu läcker Trax med det. Aj. Det är farligt när de stannar med teknikerna. Och genskjuter. Och där upptäcker han den andra gruppen också. Men det är bra. Shit. Om jag är hans namn nu så är det inrapporterande till ledningen helt enkelt. Då vet de om. Uppskattningsvis två grupper med teknikal som delar här ute. Ja. Men de är ett bra bit ifrån, det tar lång tid att springa. Ja, det gör det. Och fram till dess så kan ju Objective Air på ett redan vara övertaget om väl, ja, lyckas. Folk börjar närma sig nu. Jajamän, det är väldigt nära nu. Viktor, hur ser vinstkriterierna ut för dagens anfall här? Det är min fråga. Vinstkriterierna är helt enkelt så att SSG vinner, eller svenskarna, den allierade svenska truppen, vinner ifall vi har tagit flygfältet, alltså att flygfältet antingen är helt tomt på fiender, alla fiender är nedkämpade, alternativt att finnarna flytt från flygfältet när klockan är slut.
timern var satt på 1,5 timme. Och jag har haft dålig koll på hur långt det faktiskt är kvar. Ja, det jag sagt är, vi började 19.30, eller 19.40, nej 18.40 menar jag. Så det börjar närma sig slutet nu. 18.40 och så en timme på det som 19.40. Sen en halvtimme på det. Ja, det är bara närma sig slutet. Den här elden ligger bra mot de som ligger ute i skogen. Oh, den där raketen på. Jajamän. Tre förfra. Jajamän, tror jag. Jajamän. Två platser ner direkt. Nu frågan är om de kan göra tillräckligt snabb framryckning mot flygplatsen för att kunna hinna ta den nu i sista sekund. Det är inte många kvar nu av det framtryckande elementet, alltså Foxtrot. De är femman för det. Sen den skadan. Ja, det börjar bli tunt. Alltså den där stängslet är ju rätt så jobbigt. Nu är golfalfa på fot. Börjar röra sig mot samma sänka. Målet för att då förstärka upp den. Och sen har vi då de sista kompletion Charlie av AFK-gänget för att också trycka ner samma sänka på kort. Ja. Nej, men jag tycker faktiskt Sverige har gjort förvånansvärt bra ifrån sig, alltså överlag. Alltså även för att det varit ett rätt så stort underläge ändå, så eftersom jag vill uttrycka det, med hur många grupper som blev, eller hur många medlemmar som försvunnit från början, så ändå har de tagit vänsterflanken och är nästan till nära flygplatsen. Finnarna har ju hela staden där fortfarande till höger, men bara genom att ha enheter där, det är inte så effektivt. Nej, det är mycket intressant att se. Nej, precis. Det är precis som du säger, så finns det absolut värde att hålla kvar staden. Men det har ingenting med vinstkriteriet att göra. Tekniskt sett så skulle det ju kunna vara 40 finnar kvar och 5 svenskar. Men ifall ingen av de svenskarna, eller ifall ingen av de finnarna befinner sig på flygfältet när så att säga, klockan ringer, så är det då tekniskt sett en vinst för Sverige. Så att, ur det perspektivet så finns det ett strategiskt värde att hålla staden, ett så att säga, praktiskt gaming-värde, om man säger så. Ja. Inte lika mycket. Om Victor nu hade bara tagit på att bombardera med raketerna över bebyggelsen och sitta fram, så hade du långt en framrycka lite lättare. Ja, som sagt, det är ju enkelt när man sitter med det här Speck. Perspektivet, ja, att ha stora röda prickar på vart vi är någonstans. Absolut, absolut. Knepigt, jag håller med. Och att se exakt vart kulorna viner ifrån eller min sitter i den täta skogen. Framförallt glömmer man bort att man tänker att fågelperspektivet, att säga, som flygarna har, är det bästa perspektivet. Men då kan man glömma bort att trädtopparna ser bara mer massiva ut ovanifrån än vad att säga, stammar gör när man är på marken. Så att oftast är det svårare att se ner i en skog ovan än du har dick när du är på din skog igen. Ja, absolut, jag håller med dig. Det är ju så, man får ju som sagt en mer efterklokare vy när man är i speck-mode. Men man kan ju ändå inte påverka heller. Kolla, som på beställning. Ja, exakt. In raketer i byggnivåerna. Golfa verkar ha en breather. Alltså, det finns ett system i Arma, om ni inte har gått igenom det, med att man blir trött när man är... ju tyngre rustning man har på sig, tyngre västar, alltså mer skydd, mer kroppsskydd. Ja. Om man har med sig till exempel AT-vapen och dylikt, det lägger på kilon på en. Och då blir man väldigt trött när man springer och kan inte längre springa snabbt. Och så siktar man väldigt wobbligt och så vidare när man är trött. Därför behöver man... Det är en ytterligare nivå av strategi och taktik i vart man lägger sina vilopauser för att ha utvilade när det soldat behövs. Och jag håller med dig. Alltså just det nya de intresserade mig, hur mycket det påverkar. Det var ju inte så jättelänge sedan
så du ser det. Vikterna anpassades dessutom till utrustning, så jag som artskytt blir jättetrött väldigt snabbt. Ja, det har varit, det har alltid funnits i spelet, men de ändrade värdena nyligen. För 2 veckor sedan det var, till att det blev lite mer hårdare. Nu så tittar jag på Op4 B2 Tumor, och de har på framryck just nu på sidan. De har ökat farten här och springer ganska fritt och öppet. Känns som att Kindblom och company har åkt tillbaka och resupplyar. Ja, det känns lite som det. De har väldigt dåligt med ammunition om ni klickar in på Trax till exempel och går in i hans första version. Så den har 63 kulor kvar till sin minigun. Vilket ju är väldigt lite om man börjar med 500, 3000. Så. Kan du klicka på gear menar du? Om du klickar på ett namn och sen på ett så får du upp det på funktionsperspektivet. Vad kan du se i hörnet vad man har för? Ett sa du? Precis. Ja, därför. Ja, nu ser jag. Ja, det är väldigt... begränsat. Skipper och Ido är på hangarfartyget just nu och håller på att rearma. Då kan vi anta att det är Hilo som har flygit den andra helikoptern med den tunga 50 kalibersfickan. Men den antar vi då i slut om att han inte flyger den längre. Ja. Nu tar A3K L från staden. De försöker frambrycka mot flygfältet där. Vi får se hur mycket de kan komma fram. Ah, Finn-Johnny! Ah, vi hittar Finn-Johnny! För er som undrar vem Finn-Johnny är, så är han med S-korten i leket. Eller S-set i leken. För finnarna. Okej. Okay. Jag tror han... Han har en kika, han måste vara den högrangaren. Han är A3, så kanske han är gruppchef. Nej, jag gillar Finn-Johnny. Gruppcheferna känns igen på att de har höjapparater på ryggen som ryggsäckar. Aha. Nu är det tajt med den sänkan. Alltså A3K-gänget samt... är det del av golf kanske fortfarande också. Vi ser att de har nu kontakter både bakifrån och från staden samt att det fortfarande finns aktiva fiender inne på flygfältet. Så ja. De ligger verkligen i bokstavliga skiten. Ja, de är dags ganska mycket cut off and surrounded. Speciellt nu har de intro den lilla huset där uppe på baksidan, uppe på kullen. Alltså, de är verkligen surrounded nu. Nu kan de egentligen bara trycka framåt och använda sin kvantitet att försöka inta om de ens ska lyckas. Men de är ganska cut off nu. Nu gör Foxstaff sin push-in. Jajamän. Jag följer nu Dane Bane. Vi ser vad som händer härnäst. Sakta men säkert framåt. Jag sitter själv och kollar på... Tunkis, Leon, Luke 2, Mrs. Lee. Står de där? Slut! Ja, de ligger uppe på bergsryggen och... håller på att möta upp det här flankeringshotet från finnarna som vi typ pratade om innan, som Kindblom satt och sköt ut. Yes, min grupp hotar på då är en av de tyngre understödsgrupperna. 2 stycken av de tunga kulsprutorna i gruppen. Man har antingen en tung kulspruta eller 2 lättare kulsprutor. Så att, det är mycket det här vi gör. Ligger på kullan och ger understödseld. Vad tycker du om avståndet i den här din grupp har mellan varandra? Ja, de ligger lite nära, men ja, det är lätt att se när man... Man kan kolla, se till efterhand. Exakt. Jag har tittat mycket på dem och så sådär. Om vi testar dem röka, antagligen att de ska bakrycka. Nej, you taught them well, good sir.
Jag hoppas det. Jag själv dog av en bugg direkt när vi landsatte, så de har fått spela hela sin hela den här operationen utan sin chef. Ja, det är tufft, det är tufft. Vad dog du? Dog du av ankaret eller? Jag tror att det var den där grejen när man hamnar lite i vattnet, lite på land, så när man krossar av båten. Aha. Ja, det känns ju inte så bra. Ska se. De har ju intagit befästningen nu, så hotellet är ju risigt här. Jajamän, de tar ju elda uppifrån befästningen nu. Även Golf och Kalle och company som är, har följt ner det här anfallet mot flygfältet. De är där i stridens sätta. Ska vi följa Dane Bane first person perspectives? Ska se vad han gör. Precis, Kalle är ju då vår kompanichef, alltså han som är chef över alla tre plutonier som jag använder. Jag hade den liksom övergripande grejen. Så han är alltså med nu och headshot. Springer i flanken tillsammans, eller i fronten med resten av bassarna. Ja, men det är bra. Nu är din bänning inne i byggnaden. Jajamän. Jag önskar jag kunde höra vad de sa det för, men han utsatte sig själv lite för det där själv. Ja, jag tyckte det också. Er gamla favorit trade i samma byggnad, han som var span uppe på den där kompanet uppe på kullen. Jag ser om Damien dör eller inte. Alltså, han är inte död än, men ser om han vaknar till liv. Eller om han är så pass skadad att han inte kan komma igång igen. Ja, jag tror vi kan nog säga att finnarna vann den, va? Jag tror faktiskt det. Det är inte över den, alltså, såklart, men... Nej, men alltså, det är ganska lite... Finnarna har ganska många, men... Ja, de har mycket. De har två hela rutor med folk, gubbar. Blue 4 har ju nu sagt inte så många kvar. Jag ska nog börja byta teamspeak till den andra. Vi har ett till event efter det här som jag ska in och chefa på. Ja. Hoppas att jag inte dör den här gången. Har du någonting, några frågor när jag beger mig? Nej, jag har inga frågor just nu, utan jag kommer just som sagt fortsätta streama just det eventet. Och vi kommer ta en liten paus här innan vi fortsätter. Men jag tackar så jättemycket för att du kunde komma in här och ge oss lite upplysningar på olika saker. Det har varit väldigt lärorikt och intressant. Så jag önskar dig lycka till nu på nästa moment, scenario 2 av detta TVT-event. Mm. Tack så mycket, Victor. Tack, fint. Very nice. Här sticker en toppenkille han var, va? Jajamensan. Jag har hört att han är snygg också. Ja, det har du, va? Nu ska vi inte ta och diskutera sådana saker här. Riktigt går, Eske. Riktigt går. Snygglas, som man brukar säga. Ja, det är söt nosen här, Victor. Ja, nu ska vi inte gå till överdrift. Ja, men vad tycker du? Vad skulle du svenska ha gjort annorlunda då? Nu när vi har facit i hand att det här nog inte kommer hålla. Ja, det är nästan till det. Så jag tänkte fråga dig. Jag tror att nu man kan alltid vara efterklok, och precis som vi själv sa, så är det så att vi har ju fördelen att vi ser allting. Är man i Kalles perspektiv, som jag tittar ut nu på Kalle, han är lite ensam där. Han är faktiskt in till flygfältet. Tror jag det. Ja, han tog täten där med. Han ville dö med sina resten av sina mannar, men men hans plan var ju bra och så vidare med sig intagning, utan det jag tror inte jag hade gjort jättestor skillnad. Det var faktiskt finnarna som hade en väldigt bra försvarstaktik, verkligen hålla sina positioner. Det var inte så att de höll på att springa runt och de exponerade sig absolut inte i onödan, utan de var väldigt stanna på samma punkt, vänta. Det var deras taktik och den funkade jättebra. Och om jag hade fått göra någonting annorlunda, så hade jag gjort mer flankeringsmanöver. Åtminstone mer utspritt på skyttegrupperna. Men som sagt, det är ju från scenario till scenario. Och jag hade nog gjort som Kalle gjorde vid det tillfället. Om jag inte hade varit efterklok då. Vad hade du gjort? Jag hade gjort samma som Kalle faktiskt, överlag. Jag tyckte det var nog den bästa anpassplanen som man skulle kunna ha på den här kartan. Finnarna gjorde något
väldigt mobilt försvar, vilket jag tyckte att de lyckades med väldigt bra. Dock hade jag nog använt helikopterna mer. För på förhand så visste jag om att man inte skulle få rearma, men tydligen så fick man ju det. Då hade jag nog använt helikopterna mer, mycket mer aggressivt. Och kanske gjort en strafing run med några missiler i staden bara fatt, eller mot själva flygfältet. För att hoppas man får se någonting, att någon skjuter tillbaka, eller man får se någon technical någonstans. Jo, absolut. Jag hade nog gjort något liknande. Jag dock visst att bombardera staden, så det är en bra plan. Men om vi nu kollar på finnarnas taktik, som man definitivt kan ta lärdom av till nästa TV-TV. För jag känner igen detta. Jag känner igen det på förra TV-TV-eventet. Och det är att de gillar att sprida ut. Och när man sprider ut, då kan eldverkan vara väldigt låg, förutom att de rör sig i kolonna. Men det är vid förflyttning. Men när det är just stillastående, som just i städer, så är de väldigt utspridda. Och det kan man definitivt ta lärdom till nästa gång. Jag hade faktiskt använt helikopterna då till att göra strafing runs på objektivet, för att sedan dra åt med eld som man senare kunnat spana sig till ungefär vad fientlig aktivitet finns. Men ja, Victor sa ju det, att det är jäkligt svårt att se det från luften också, med tanke på alla träd och sånt. Absolut, men sen får man ju tänka, man behöver kanske inte heller till och med göra en strafing run, utan du har ju en co-pilot med thermals. Åk ganska rökt upp liksom, där det är svårt att träffa. Lite zigzag, låt han titta ner. Ah, där har vi värmesignatur. Där är någonting. Det hade man kunnat implementera. Överlag, kvitta vilken anfallsform du har. Att bara åka över, spana. Jo, absolut. Det finns dock en nackdel. Jag tror förmål var avstängt under detta TV-event. Okej, det kan mycket väl vara så. För jag läste någonting sån där lite snabbt i manualen för detta operationen, där thermal var disabled. Och det är ju förståeligt, för annars har man haft väldigt stort överhand. Ja, det hade man nog. Nu ska vi se, det är bara Hallberg som är kvar här, levande soldat. Sen har vi ju såklart våra helikoptrar, men de kan nog inte göra så mycket. Mm. Nej, exakt. De kan begå seppuku. Båda helikoptrarna är på flyg. Han gav fartyget här, så det är egentligen bara... Gå in i Hallberg. Alltså, han låter som han är förstoppad, Hallberg. Det låter jätteroligt. Oj, där fick han. Hallberg förstoppad. Jag ser här att han har 15 magasin på sig. Ja. Vad han... Oh my god. Jag tror mycket vi kan lära oss av finnarna. Finnarna är ju, de kör ju väldigt mycket, jag har ju hört, mot även jänkare och sånt, grupper därifrån. Ja. Och kör från ryska grupper, communities inom Arma 3. Och det är klart, är man mer erfaren och kan detta och får man ett bra spel, så är man ju kanske överlag lite bättre på det här. Vi i SSG kör ju inte så jättemycket TVT. Vi har ju gjort två gånger mot två finnarna. Två gånger detta året mot finnarna, och detta är det andra gången. Vi har kört interna TVT i träningssyfte, det har vi ju haft. Men just detta andra event mot finnarna, och i och med att de sysslar väldigt mycket med det, så de är ju överhandstaget. De vet ju lite det här med vad som är bra taktik och liknande på de biten. Medan SSG använder sig av mera, vad ska jag säga, scenariomässigt sett mera, man vill inte kalla det för verkligt, men det baseras ju på riktiga scenarion de flesta av dem. Och det är lite annorlunda att spela mot bottar än vad det är att spela mot spelare. Självklart, så är det. Ja, men vi gör som så att vi tar en liten paus. Och jag tror en paus på 10 minuter borde räcka definitivt. Och så tar jag och kopplar på detta igen när nästa scenario 2 utspelar sig. Och det är då med som sagt, det är sagt det läget som man är inne i när man håller på att arrangera. När man hoppar in och tar slottar. Kan jag ju passa på lite och ge lite förhandsinformation. Och detta är då Blue Force-sidan och alla grupper som det finns.
kompanichef, plutonchef, gruppchef, skyddssoldat av olika slag, just det Blue får titta på. Ända längst ner tills vi kommer till Echo Bravo som vi har där och Bravo Sierra. Och sen så är Opfor lite annorlunda. De kör en, finnarna kör en lite annan struktur när det kommer till sin klan. Och ja, det är ju AFI som de heter dem. Precis som innan jag sa då. Är att det är mer ett flertal communities. Så det kan vara bra att veta. Det är lite annorlunda där. Men ja, nu håller vi på med part 2 då av Edge and Crisis. Alla förberedelser. Det är typ 10 minuter först att jag kommer in och liknande. Och nu så håller de på och ja, skriver lite såna grejer. Jag ser precis det liksom roligt. Men det är jäkligt bra spelande hittills. Mm, så, det tycker jag också. Ja, men vi har kopplat på tillbaks nu lite kaffepaus och såna grejer. Och sen så är vi tillbaks när alla det startat igen. Så stanna kvar!
Hej och välkomna tillbaks. Nu har vi kartan laddat och spelarna har tagit sina platser och nu håller de på att starta. Med mig här nu har jag Verinus och så har jag Pelle. Och Verinus ska ta nu för lite diskussion. Jo, Pelle här, han var ju, det var väl Steff kompanichef för dagens anfall, va? Ja, precis. FAC och Steff kompanichef. FAC, de sa verkar mycket mer helikoptrarna. Ja, forward air controller som såg till att alla hammer 1 och 2 sköt dit de skulle och sådär. Så att grupperna fick det understöd de behövde. Jajamensan, vi såg att det träffade mycket bra också. Mm, det var vad jag hörde också. Jag såg ju inte själv utan jag låg ju mest på radion och skrek skjut där, skjut där, skjut där. Ja, du får se det sen på eftersläntan. Det ska bli nice. Ja, det var riktigt bra skjutet. Jo, jag tänkte bara fråga 4 frågor här om vad du tyckte om anfallet som var helt enkelt. Hur tyckte du överlag, hur gick anfallet? Det gick bra tills flanken kom. Hela Afis flank dök upp efter en stund. Det var ganska långt inne på själva eller rundan helt enkelt, på anfallet då kom hon. Ja, jag tror kanske var 10-20 minuter kvar, något sånt. Då ramlade de in och plöjde rent helt enkelt. Ja, och det var den här styrkan som var i norra staden som satt där och häckade. Så hade de även någon QRF längre norrut som kom ner som en solfjäder faktiskt. Vad var bra då? Vad gjorde vi bra för någonting under anfallets gång? Vi var väldigt duktiga på att få ut markeringar på Fi. I och för sig var det ju främst Fi som markerade sig själv egentligen, det var inte vi som. Men det var bra kommunikation på nätet, vi var duktiga på att pusha. Och sen så tappade vi ju lite efter ett tag. Men vi var duktiga på att pusha tycker jag. Kommunikationen rullade på också, väldigt fint. Vad tyckte du var dåligt som det du inte är nöjd med, eller det som kanske det som gick snacket, vad som var ni inte var nöjda med under anfallet? Vi tappade Bravo Sierra, alltså pluton Bravos chef, gick ner ganska fort, vilket gjorde att hela östra flanken gick inte att få kommunikation med efter kanske halva spelet eller någonting. Och det var ingen där som plockade upp den, så vi hade ingen kommunikation österut, så det var extrem förvirring mellan Charlie som också skulle då täcka östra flanken, eller de skulle egentligen pusha upp, men det blev så. De hade ingen aning om var Bravo befann sig. Det var den största kritiken då, vilket gjorde att det blev lite kaos där ett tag. All right. Vad ska SSG i alla fall tänka på tills nästa gång vi ska anfalla ett TVT-event, och vad kan vi ta med oss för erfarenheter som ni visade snappade upp här under anfallets gång? Fienden gömmer sig ju en och en i hus, det är ju värt att tänka på. De sitter inte i skyttegrupperna utan de sitter en där och en där. Så vi måste sprida oss mer, vi måste pusha snabbare. Inte vänta lika länge och sen framförallt vara beredd på att fienden kanske inte alltid spelar så strukturerat som vi är vana vid. All right. Det var faktiskt nog alla frågor jag hade. Det var bara 4 små frågor här. Jag vill inte binda upp det allt för mycket för du har ju ska ju delta här snart. Just, jag vet inte vad min roll blir nu. Nu har vi ingen helikopter. Ja, men det finns säkert någon väldigt viktig sådär. Men annars är överlag, Pelle, är det någonting som du skulle vilja säga till alla tittare? Oj, jag hoppas ni tycker att det är intressant. Nu är det lite trist att vi inte hör när vi snackar, men det här är sjukt roligt att spela så här strukturerat. Så om ni har minsta intresse, sök till SSG och tycker ni att SSG är alldeles för komplex, så har vi ju AFI och Anrop som är lite mer avslappnat. Alla 3 grupperna är fantastiska. Så sök, absolut. Spela Arma. Skit kul är det. Jajamän. Och A3K får vi inte glömma heller. Väldigt viktigt. Ja, just det. Ja. Ja, men då tackar vi så jättemycket för att du kunde avsätta lite tid till oss. Så ska vi nu vänta på att det ska starta. För vi hoppas att vi kan hålla Hill 112. Så, då tillbaks då till, nu har jag kartan laddat in och ni som ni kan se här så är alla på förberedda för start nu.
Och de har nu lite kortare briefing inom lagen. Genom att titta på den här kartan, vad kan vi dra för slutsats av detta, Verinus? Ursäkta, jag försvann där lite tag. Du hörde vad jag sa, va? Nej, tyvärr. Jag, okay. Nu har kartan laddat in och jag tittar lite på den. Och genom att titta dra på den kartan, vad kan vi dra för slutsatser då? Se här. Jag är nog faktiskt inte med på vad som ska göras på det här. Jag missade det i onsdags. Okay. Så vill du gärna berätta det, så hade det varit jättebra. Absolut, absolut. Det är ju så att Sverige, som är i sydvästra hörnet, ska hålla kulle 112. Det är det som är målet. Medan Finland då ska angripa. Så detta scenariot som jag ser det, så kommer Sverige ha lite övertag med tanke på att vi är försvarsställningar. Och om jag skulle gissa till, så skulle, om jag hade fått styra Sverige, då hade jag tagit och lagt grupperna längst med, lite längre fram, kanske ha en grupp upp på kullen bara så jag kunde få lite översikt och så vidare. Men i lite mer utspritta, mest bara för att de kan ta indirekt eld eller liknande. Som, ja, istället för att sluta en hel grupp, så kan man istället minska skadeutfallen. Men jag hade lagt mig framme i staden i alla fall. Och sen hade det varit finnarna, så hade jag nog tagit och försökt flankera så mycket det bara går. Ta en från varje hörn i princip och inte gå rakt på. Så, vad anser du, vad hade du gjort som, på den här kartan? Först och främst, vad har finnarna för arsenal? Och vad har vi svenskar som kan använda oss? För det kan ju, ofta kan ju det avgöra hur man sätter upp en försvarslinje. Har de indirekt eller har de inte det? Har de helikopter eller har de inte det? Och så vidare. Vet du något om det? Nej, jag har inte så mycket insikt. Det enda detaljen vi lyckades få ut var just nu från Pelle. Och det var att det inte var en helikopter till vår fördel. Men det säger ju inte. Det innebär ju inte att finnarna inte kan ha tillgång till helikopter. Men jag har en slags känsla att de har bara tillgång till fordon. Och jag vet inte om det är lätt bepansrat eller om det är bara enklare typ technicals. Ja, då hade jag nog kanske försökt att få ut vissa enstaka personer strax utanför stad i diken och dylikt, och försöka spana därifrån. Visst, man kan ju kanske tycka att nej, men då dör ju de. Ja, jo, men man kan få väldigt nyttig information var kraftsamlingen kommer ske och sånt. Därefter så hade jag nog befäst mig lite grann i staden och även kanske på höjd 73 därifrån och kanske höjd 99. För ja, jag vet inte om finnarna kanske är luriga och försöker ta sig från norr där och försöker flankera hela staden, gå runt staden. Ja, men det låter inte helt dumt faktiskt. Lite skydd också, för skulle de vara indirekt där, då... Jag är med, de är väldigt smarta nämligen, för förra TVT som vi var och försvarade hade de nämligen indirekt eld. Och min grupp hade precis blivit utskjuten, då den TVT fick vi ha respawns. Och direkt efter vi hade respawnat hade vi precis skulle ta fram oss mot det här objektet som vi skulle försvara. Då var vi på kartan så var vi på en lätt punkt att hitta. Och vi pratade och frågade finnare vad som hände egentligen. Och då sa de att nej, vi chansade på att reinforcement skulle komma just via en viss skogsväg. De fick ut hela vår grupp på en salva. Så de här finnarna, de är superexperter på att kalla in indirekta. Man ska ha all respekt för dem och jag tror Kalle har det i baktanke. Ja, jo, man måste ju ha det, för när man övar så mycket just med att leda indirekt eld på just rörande mål, så är det ju, ja, det är ju en jättestor fördel för de som har just tillgång till det. Men frågan är nu om de har tillgång till överlag indirekt eld förutom granatkastare och lättare typ. Ja, vi får se där det startar igång och ska se, ta mig till finnarna på en gång och se vad de har för bakfickan här och vad de kan. För de kan lika väl köra längs stranden där. Det är klart, sätter Kalle ut några observatörer på höjd 12 där, då kan de ju se ganska långt. Man har väldigt stor utsikt. Kartan är ju inte så stor heller. Nej, det är ju inte. Och bara genom den här snabba observationen jag gjorde på grund av någon råkade placera markören på fel side channel, så såg jag att jag har valt att döpa den lilla
vad ska man kalla det? De kallar det för villan där uppe som är norr om Saros. Och då vet vi i alla fall att de kallar det för villan. Och då betyder det nog att den har någon form av betydelse den där. Om inte det är som sån där riktmål, mer eller mindre. Jag misstänker att svenskarna kommer få ja, runt 10 minuter på sig att ta sig ut på bra positioner innan finnarna får röra sig utifrån sin position. Du, det tror jag också. Och då hinner man kanske till den här ja, villan. Eller någon annanstans, vad man nu kallar hitta på. Jag tror att de eventuellt kommer ta trupptransport. Jag vet dock inte hur uppskattningsvis hur stor denna kartan är, men ska vi kolla om man på markören så är det väl 2,5 km i bredd och höjd. Eller kan jag höjden lite mer, men 2,5 km i bredd. 200 meter ska vi se här, nu har jag riktmedel här. Okej, okay, den är 2,5 km bredd, stämmer bra. Och 3 km höjd. Så ja, de här 10 minuterna kommer kunna användas ganska väl. Sen är frågan om de har några fordon då finnarna som de kan använda sig för att förflytta sig. Och jag vet inte riktigt hur smart det är att använda fordon med tanke på hur liten yta det rör sig om. Ja, för visst, väljer man att anfalla genom Saros här så det tar lång tid att ta sig igenom när det är sidig bebyggelse. Det går sakta helt enkelt. Sen kanske man vill välja det, man vill ta snabba hållet, då måste man kanske anfalla söderut eller direkt österifrån till 112 här. Men då är de väldigt exponerade från den här lilla förorten, eller förort, men de husen där. Och där kan man nog hitta bra eldställningar. Skulle då dock finna ha bepansrad av någon MPB eller något liknande, då är de nog husen, de är nog inte hus kvar, utan det är nog ruiner. Ja. Alltså det blir ju helt enkelt se nu när den startar. Det lär väl börja rätt snart skulle jag gissa på. Jag tror att förberedelserna är det. Jag vet inte om det är briefingen. Det ska vara 20 minuter. Men det känns lite överarbetat att ha 20 minuters brief på den här lilla kartan. Men det får vi se helt enkelt. Men vi har i alla fall möjlighet. Absolut. Fortsätt vad jag som avbryter dig. Jag tror nämligen det är så här, skulle båda parterna vara klara inom 20 minuter, då kör man igång. Jo, jag tror det också. Under tiden så kan vi ju spekulera och liknande, men för övrigt kommer jag äta Pringles. Jag var lite mer insatt på förra anfallet som SSG gjorde. Vad skulle hända? Men det här har jag ingen aning om vad som ska, vad Kalle kommer göra för något kul här. Det ska bli intressant att se. För förra TVT som vi försvarade, det var som sagt en stor, mörk, finsk skog. Och försvarslinjen, det var olika steg, stadier helt enkelt. Vi hade tre objekt. Det var väl tre steg? Ja, tre steg var det. Och vi skulle... De vann ifall de tog två. Vi vann ifall vi höll två. Så det var lite mer tillbakadrag. Det här verkar vara liksom ett totalförsvar. Att man, jag vet inte, kan nog vara svårt att få till ett bra mobilt försvar med tanke på det öppen träng mellan de här två städerna som vi ser på kartan. Jo, exakt. Just den öppna terrängen kan vara till svenskarnas fördel när det kommer till span och liknande. Men frågan är hur öppen terräng det är. Ja, jag vill minnas att det här är väl på Altiskartan. Jag känner igen Saros. Jo, det känns som det är ett urklipp av det åtminstone. Ja, och vi kan se här lite grann på höjdpartierna. Det är inte mycket som skiljer åt mellan Saros och Terisha. Det är nog ganska öppet. Alltså, höjd 51 söder om Terisha, där hade jag nog satt finnarna i alla fall.
Och där hade jag nog satt mycket observation från Kalles håll för att titta vad de har där. För det är skog, det är en höjd, man kan se kanske bra därifrån enstaka spanare mot Saros. Jo, exakt. Och från Finans sida så hade egentligen det varit prioritet att ta just den staden med spunnet och använda det som skyl och skydd. För sedan kunde lägga det lite understödjande eld mot både kullen och mot den andra staden. Jajamensan. Samt att höjd 44 och 35 där norr om Saros, det är mycket, mycket fina positioner att spana in och titta vad svenskarna har för försvar och var de har grupperat sig. Det hade nog varit en bra position där. Ja, men det kanske är lite väntat. Poängen är hur de måste göra en ganska stor flankering norrut. Det egentligen handlar för finnarna att gå rakt norrut och sen gå längs med kanten av kartan. För att den skulle komma till en position på så långt västerut. Oupptäckta. Ja, i och för sig. Det ska bli kul att se. Ja. De kanske går på marsch från Terisha liksom i Staros. Det vet man ju inte. Sjukklara finnar. Ja, exakt. Och nu så kommer Hacka, eller Mad Reiska Hacka, redo nu. Så. Och nu är Sverige också redo. Det känns som en bra grej. Så nu är alla taggade. Alla har tagit och druckit sin Koskan. Tagit sin snus och nu kör vi. Ja, som sagt, om ni undrar varför jag sitter i grönkläder så är det för stämningen. Dessa grönkläder har jag köpt in från det militära överskottsbolaget. Så det är inte den uniform jag hade när jag var med i försvarsutbildningen, utan det är något som jag har skaffat in efterhand. Så jag har skaffat in lite extra där. Kan man för airsoft och annat också kul. Nametaggen jag har här däremot, den är ju då från försvaret, men den ligger inte fram synligt. Och så här ser det ut när man går in i spectator mode. Ska vi se vilket arsenal de har. Börjar vi lite enkelt här. Rätt mycket truppstransport. Och safe starten är bara 4 minuter. Så svenskarna måste vara ganska kvicka på benen för att kunna sätta upp någonting. De har redan börjat sätta sig in i fordonen. Japp. Rätt stort arsenal. Se inte om de har någon indirekt eldsilgäng i form av mortars eller liknande, men jag tror inte de har det. Och man gäller inga fordon med någon form av kulsprutor på heller, utan det är helt och hållet vanlig trupp. Ja, så du ser nu Verinus att finnarna har faktiskt inga TKSP och ingenting sånt. De har en massa trupptransport som de kommer kunna förflytta sig med. Och då safe starten är bara 3 minuter lång kval nu, så Sverige kommer ha svårt ifall de inte börjat förflytta sig. Det blir nog snabba ryck från svenska sidan, men de har ju som sagt inte heller så mycket att använda till. Ja, de har ju bara det de har på sig. Så det är ju ganska lätt att ge ut ganska snabba order. Så jag tror att de tog det på debriefen här. Så vi ser ju att några grupper springer upp mot höjd 112 här på en gång. Ja, jag kan redan säga här att på grund av att Sverige väntade så pass länge som de gjort nu, så har de överhuvudtaget försvinna sakta men säkert. För de andra har trupptransporter. Och om du tänker, den här distansen de måste springa nu är alldeles för stor. Ja. De kommer nå staden precis när tiden är ute om de gör en förflyttning nu. Kullen i sin tur är stort fokus och de har ju till och med en bunker där uppe. Och en befästning. Jag tror att det är 3A3K och anrop som ska hålla höjd 112. Så om de snabbar sig nu så kan de nog få bra spot på utöver fältet där. Ja, och så ska vi se här. Ändå precis till 3 km så man kan få se lite bättre sikt.
Ja, det är ganska nära. Om du går upp på kullen, ökar viewdistansen och tittar från befästningen och kollar ut mot där Opfor spånar. Det är inte så långt. Nej. Oj, nej, det är inte alls långt. Och de måste komma upp på höjderna. Och yep. Jag antar att det ska vara som på flygfältet, att inga svenskar kvar och de befäster höjd 112. Det är så jag tolkar det i alla fall. Kan väl bli en svår utmaning för finnarna. Men vi ser vad svenskarna här borta. Jag ser att de rycker norrut, en stor grupp. Ja, jag kan ju direkt säga som så att när finnarna gör sin flytting, om de bara trycker med alla sina fordon samtidigt och gör det snabbt och bara trycker rakt in i staden, de kommer ta rätt lite förluster. Och jag vet inte hur skickliga AT-skyttarna är på, om de har AT-skyttar på A3K. Ja, det tror jag nog att de har, men det är också... Skjuta på ett rörligt mål på den distansen är inte lätt. Ja, det tror jag nog inte, men deras kulsprutor kan nog verka mot trupptransportens däck. Skulle de slå ut ett däck, då har finnarna väldigt jobbigt. Ja, det har de, men de har fortfarande rätt många trupptransporter, 5 eller 6 stycken. Ja, det ska man alltid ta hänsyn till. En grupp från A3K och tre grupper från SSG rycker norrut mot den norra delen av Saros. Ja, så och se Game On Sax. Jag kan säga som så att direkt nordväst i Saros så är där den måste man ockupera direkt. För de kommer lätt kunna flankera det hållet, och jag vet inte om de har fått upp spanen från svenskarnas sida så att de kan se var de kör trupptransporter, men snart så är det för sent. Vi ser redan att de här på kullen har inte intagit befästningen, så de har inte den där översikten som de har kunnat haft. Och finnarna, de är ju lite mera, de gillar att köra lite mer gerillakrigsföring när de håller på med sina TV-TV. Jajamensan. Nu ska vi se här, finnarna håller på, alla är uppsuttna i bilar och lastbilar. Och de ska nog snart utgå. De kan nog ha mycket hjälp i den här offroaden. Jo, absolut. De kunde definitivt kunna transportera sina... Ja, i vår benämning så är det November Lima, men jag vet inte om de har någon callsign för span. Men jag vet inte, jag tror att vi måste ha lite brute force, men jag ser direkt att svenskarna har ju tagit högerflanken också. Och vad fan är minor? Har de fått minor? LOL. Ursäkta uttrycket, men... Ja, LOL är ett starkt ord. Ja, exakt. Det kan man inte använda hur som helst. Vem är det som lägger upp miner? Jag vet inte om det var miner, men något så pang i alla fall. Och de gick ner på högerflanken, precis. Long walk, det är anrop. Anrop förlorade en man, precis. Och en ligger skadad. Ingen aning hur det inträffade, men det var häftigt. Så svenskarna är en man mindre nu. La ner någonting, eller kasta en granat? Jag hann inte se, jag stod upp och tittade på befästning vid just det tillfället, och sen så såg jag när den exploderade. Jag tror att det är så att Sverige känner sig ganska självsäkra, så de valde att de kunde vaska en gubbe, bara för att det är kul. Vaska, det är mycket fint. Mycket svenskt också. Den här gången har jag dock inte tillgång till någon trevlig koskare som jag kan dricka under detta event. Men ja, jag får dricka cola ur ett lite mer häftiga glas. Ja, det är, jag gillar glas själv också. Det är några här som dricker ganska långt österut på södra delen. Var det den gruppen som smalde? Japp, exakt. All right.
Ja, men vi ser ju här att de gör en rätt bra grej där. Genom att de håller extremt mycket åt öster, de har till och med befästningar där, så det är ju skitbra. Oh ja, det är det. Det är jobbigt att, ja, det är ett delmål som de finnarna måste avvara truppet till för att kunna fritt rycka över. För vi ser ju här, svenskarna har ju till och med lämnat höjd 112 och har sprungit ner för det. Jag vet inte om det är en instant förlust eller vad det är. Nej, för jag tänker mycket på att det tar ju lång tid att ta sig upp till. För du, att, de har lämnat kvar några stycken där. Fem stycken. Ja, men då kan det nog vara bra, för har man bara några stycken som kan observera. Du ser ju jättelångt härifrån. Direkt. Finnarna har i alla fall börjat flytta sig. Huvuddelen av deras styrka blir sin söder, så. Japp, så de kommer ju direkt bli utsatta. Alltså det var en riktigt bra strategisk manöver att Sverige tog östflankerna. För det kommer de kunna, då kommer de kunna spotta hela den där plutonen som rör sig just den längs med den kanten. Ja, för om vi ser här så har de svenska grupperat in i Saros väldigt hårt. Skulle man bara få in en positiv rapportering och säga att de kommer från söderhållet här, då kan Kalle omgruppera mycket folk. Han har mycket att leka med. Ja, och finnarna skyliner. De kommer definitivt att skylina. Det känns helt orealistiskt om de är så pass stresserade att de inte kan undvika det. Nu har svenskarna snart... Ja, de befäster hus och sånt också. Det var ju väldigt smart. De verkar ha tagit lite lärdom. Visserligen körs... Det är inte så mycket grillataktik, men de har lite spridning på enheterna, men inte jättemycket. De kör gruppvis. Jag hoppade in faktiskt på den TSN som de sitter och spelar, och det var mycket snack där. Jag snappade upp att mycket utdragna tyckte de att finna spelare, så jag tror att huvuddelen har det bak tanken att det är bra när man kör såna här. Ja, absolut. En fråga, fick du någon intervju med Kalle innan under pausen, eller blev det inget av det? Nej, tyvärr. Han blev brief på en gång. Det var ingen väntan alls däremellan, utan det var brief på en gång. Ja, men då förstår man det. Jag har stor förhoppning att Sverige kommer kunna köra en rätt bra vändning på denna. Jag är lite orolig dock däremot att jag tror inte Sverige kommer kunna retirera till kullen innan det kört. Men nu får vi hoppas att de rapporterar in östflanken ganska kvickt, för annars så är det ju kört. Men det är rätt många på östflanken nu. Ja, vid höjd 51 där så har ju finnarna upptagit i skogskanten med olika span och eldpositioner. Och man ser ju, jag har min kamera här, och jag ser ju höjden och befästningen. Så de fem personerna uppe kommer se finnarna när de springer ut ur skogen mot Saros. Även om de skulle... lägga rök framför sig hela vägen fram, så då kommer ju se det, och då kommer ju svenskarna få en väldigt bra uppfattning om att var de kommer. Jag hör någon finne skjuta här. Är någon prickskytt ska jag gissa på? Kolla på höjd 51 här. Jag hittade något jätteroligt. Berätta. Två stycken mortars. Ah, de har mortars. De har indirekt eld. De har indirekt eld. Nu blev det en helt annan framgång. Jag tyckte att det var lite good to be true här. Men hur mycket skott har de? Det är ju frågan. Frågan är exakt. De har två mortars. Vars 10 skott skulle gissa varje mortar. Så har de säkert bara 3 stycken rökkanisters. Och så de har ju säkert den här offroaden där, så de kan lätt ta sig runt. De använder säkerligen den för just transport av motorn, men svenskarna har ju ingen motor, så de kan inte ge någon indirekt eld eller försöka skjuta ner den. Och motorn kan skjuta långt. Vi snackar kilometer nu, så där har också den där positionen har tagit där, den är guld värd.
Så det är på sätt och vis bra att Kulle 112 inte har några enheter som är rakt i de bebyggelsen där. Exakt. Jag följer också åt Alfa här lite grann, Humlans grupp. Och de gör något väldigt roligt som jag tycker är jättebra. Vad? Jag ska berätta. De lämnas oss och tar sig in hos den här stora diket här som jag nämnde innan. För det här är en naturlig skyttegrav. Skytteställning liksom. Längs hela sal så här, så man kan sätta lite folk lite här där för att ja, eller observera eller möta upp motstånd. Och ja. Väldigt svårt för själva Mårten att pinpointa och få så bra här. Ja, det är klart man kan få in någon mitt emellan dem och ta ut halva gruppen, absolut. Men den går lite kring eller krok. Men om man bara sprider ut den gruppen där så tror man kan vara väldigt vassa på att finna den här borta. Ja, men alltså den här skyttegraven, naturliga skyttegraven, den kommer vara till stor fördel. Men nackdelen är dock att man har ju inte så bra sikt. Man kan säkert inte hålla sig från att bli sedd ett bra tag, men som sagt, intar de den skyttegraven så är det ju ganska kört. Intar de så är det kört, men de också kan nog använda den väl också för att kunna flankera hela vägen där. Ganska skyddat kan de röra sig där, hukat. Absolut, jag håller med dig. Alltså jag kan säga att jag var taggad förra scenariot, men detta scenariot är ännu mer taggad på. Jesus, det är alltså. Nog jag också faktiskt. Jag känner hur det kurrar i hela magen, jag måste checka Pringles. Sådär, nu kurrar det inte längre. Nej, men alltså jag gillar det här, den här östfronten, om vi ska kalla den för det. Jag tycker den linjen, FSV-linjen är bra. Verkligen, de kommer inte ha någon stor fördel. Puff, där kom det indirekt elden och slank en hel grupp, väl? Vi ska se här. Okej, det var inte bra. Jag räknar till 4 personer. 4 personer som slank med där vid den indirekta elden där. 5 personer, nej, 7 personer till och med. Ja, det gick snabbt. De verkligen pinpointar direkt och de tar inga chanser, känns det som. De kör nej, full... Det här gjorde de på förra TVT, utan när de anföll, de var mycket skott. Och vi ser ju här att de har ju 3 stycken kultyp nästan som trycker upp den här horden av finnar som kommer längs buskaget. Jajamän, det stämmer. De sögling rushar nu, känns det lite som. Ja, exakt. Jag tänkte att det är likadant. Men det här ger ju bra indikationer. Kalle vet nu att okej, vi har jättemånga finnar som har lagt mycket indirekt eld, mycket kulskott i de södra delarna. Nu vill han kunna få till att de styrkor i norr kommer omgruppera sig med söderut. Vi ser här också på den södra flanken att de skjuter tillbaka med någon slags dummissil. Han missar ganska grovt, det var lite synd. Men, ja. Ja, men de försöker bita tillbaka då, det är kul att se. Absolut, absolut. Även om SSG hade haft möjlighet till Mortas så vet jag inte om vi har något förband eller om vi har några grupper som är kvalificerade för att hantera Mortas sen. Ja, det vet jag nog inte. Men det finns säkert någon som skulle kunna ta den rollen som vet hur man opererar. Jag tror nog det. Ja, du, jag tror att deras Mortas nu håller på att lägga rök för att täcka finnas framryckning. Det kan mycket väl vara.
Jag tror inte att han har kastat den, eller kanske. Jag ser här längre söder, lite söder, längre väster. Där bombade jag filmerna på en udde. Ut i vattnet där. De missade att vara in där, så ja, nej, jag tror att de, jag tror att de spelat den här mappen ganska mycket innan och vet väldigt bra observatörsplatser och dylikt. Jo, exakt. Det är kanske det vid nästa TV-event som äger rum mot Finland, så måste, kan vi ta några lite svenska skog eventuellt. Försöka vända lite på den här leken. Jag tror detta är precis som du säger, att de har spelat den här mycket mot många. Ja. Men det är klart, de kanske förövar väldigt mycket också. Jag tror det med. Inför, jag fick lite, jag kollade lite inside information innan när jag var inne och skulle inte föröva mig in och testa inställningen till Spectator. Och då såg jag just på den här kartan att de hade typ 16 stycken TVT-missions som de har tagit och förberett tidigare. Så detta är ju definitivt inte det första. Men frågan är om de bara sitter och håller på över på detta är olika strategier för hur de ska kunna lättast inta olika mål här. Så den här kullen, Hulkkulle 112, den kanske är det vanligaste målet på den här kartan. Ja, nu ska vi se här. Sen ska jag rycka tillbaka här till ån och lämna kvar 3 pers. Jag tycker att de skulle gjort så där från första början faktiskt, att inte klumpa sig så mycket som vi gjorde, utan mest en, två pers liksom gör som finnar. Vi har lärt oss från dem, jag tycker vi ska implementera det lite mer helst. Nu ska jag se här, det kommer mycket rök här och jag tror att de går in i den här staden. Jag ska bara ta tillfället i akt och köra lite engelskt här. All right, welcome to scenario 2. I would like to excuse myself for not saying this sooner, because mainly this is a Swedish-speaking stream, but I will make an effort to explain what's just happening. So, Finland is attacking Sweden, and the objective is for Finland to take this hillside 112. And yeah, basically op 4 is Sweden, and I mean op 4 is Finland, and blue 4 is Sweden. And as you can see at the moment, the op 4 is actually making an attempt to strike on the left flank. And that's basically, oh, Finn Johnny. I love Finn Johnny. All right, so there you have the mission goal is to, for op 4 to take Hill 112. And the time limit is 1.5 hours. Så, fortsätt. Ja, ska vi se här. Jag tittar lite grann på svenskarna här. Några av deras sa då, så det är det är lite rädda att de inte har rört sig så mycket till undersättning. De har i och för sig rört sig en grupp i utkanten av Saros och tittat upp lite eldsändningar, men alltså, hade jag varit finnarna så hade jag nog också lagt in direkt där inom kort, så det vi får se här hur det utvecklar sig. För ett hus så ser jag 4 svenskar i ovanvåning och undervåning, och där kommer ju de bomba eventuellt. De håller just nu på att bombardera höjd 112 också. Alltså jag kollar, följer nu Fryklund och han lade sig ner och crawlade lite till höger nu och försöker få lite popshots. Han ligger i underläge. I det tillfället så vet jag inte om det är dumdristigt att stanna kvar eller små. Men rent planmässigt sett så kan han ju inte dra sig tillbaka utan att exponera sig för mycket. Så han är dead meat. Ja, det är han nog. Finnarna har inte haft några direkta förluster än, va? Inte vad jag har sett i alla fall, jag ser inga, ingenting, så det här gör de superbra faktiskt. Ja, och som sa de sitt, sin måtaposition plus lite staden där uppe som troligtvis ja, antagligen var understöd. Och lite sådana här maskingevärs nästan. Så deras högra flank, eller det är flanket som är deras vänstra, men det på vår kart visar det höger. Eller södra. Den är
ganska bra gjort alltså. Nu är frågan om Sverige kan ta förstärka den där flanken så att de inte kan trycka sig igenom ännu längre. Och bara så du vet så tror jag att Sundance var engelsk. Så får vi se om några bros från Existence kommer, det är inte helt säkert. Kullen ser i alla fall ganska lugn ut än så länge. Har du hittat någon person av intresse som du ska vilja följa? Jag kollar, vi följer just nu Echo Alpha som har tagit upp en fin liten kulla här som jag gillar väldigt starkt. Loxitude, han måste vara lycklig. Han tittar på mig. Han ser rätt lycklig ut. Jag måste se här. Hittat en grupp som var lokaliserar dem och så. Charlie 2. Valtteri. En grupp på 5 man som har det är den nordligaste gruppen i alla fall av dem som anfaller. De har ju några i staden och så bakom sig. Men ja. Jag tror att de är sugna på att ta den här varulokalen. Du säger det, va? Det ser ut som dödsfälla i min mening, men absolut, det kan ju kanske vara till dess fördel. Ja, vi har ju granngruppen som rushar dit faktiskt, så den tog de. Jag bara tittar här inne i varuhuset, det finns ingenting av värde i huset, alltså strategiskt sett. Det hus bredvid kan man kan använda eventuellt för någon form av span, men de lär ju exponera sig rätt hårt om de väljer att ta det. Gruppen i alla fall, en grupp, annan grupp ska se det där. Konsig RSC har nu tagit in varuhuset. Ska vi se här. Än så länge så har inte finnarna fått någon större mothugg från svenskarna, så det ska bli intressant att se vad svenskarna gör med finnarna ens. Alltså Sverige kommer ju inte göra så speciellt mycket mer än att de kommer att hålla en försvarställning. Men vissa brukar säga att anfall är det bästa försvaret, men inte i det här fallet. Nej, verkligen inte. De har ju bombat nu den här naturliga skyttegraven. Mårteteam med finnarna alltså. Ingen tur, men man vet aldrig. Det är bra att göra så faktiskt. Inför ett anfall. Och stått längre upp då, så satt i en sån, de har till och med lämnat det och tagit eldstängningen längre ut, vilket jag tycker är väldigt smart. Jo, absolut. Det jag ser är ju att Sverige har tryckt fram lite grann, mest bara för att de ska kunna ta sig bakåt. Det de kan göra för är lite oväsen och skjuta lite och sen så retirera. Men ja, det är så extremt mycket fi på den flanken som är den högra. Så jag undrar verkligen ifall de kan göra någon större nytta där så få sådana där. Där öppnar Foxos Bravo upp mot den anfallade truppen där. Hade jag varit om nu snart så hade jag nog förflyttat den. Det kommer nog falla in lite bomber. Ja, det har du nog rätt i. Nu håller på de har ju spanare i den här höjden 51 där målen som står. Ser de var kursmodellen kommer från då? Ja, då är de rökta. Absolut. Ja, det är lite crazy just nu. Då ser jag här om man kan hoppa in på en mortar snubbe här så är det inte ammunition man har på sig. Ja. Ja, det här är ett blodkorts... Jäklar skott den snubben har, vad osynlig han blev. Totalt sett så har de 8 bulor kvar var deras, men sen vet jag inte om de har i bilen eller inte. Det var åt så att se. Men de har använt upp mycket. De har använt upp väldigt mycket.
Ja, men som sagt, det är ju de använder ju tekniskt sett rätt bra och rätt, för de slog ju ändå ut ett par grupper. Oja, det är mycket välförtjänt. Nu ska vi se. Absolut. Här, det är vilken grupp är detta? De som tog varuhuset håller på, de är i alla fall höjda rätt fort. Charlie 1, busa. Charlie 1, busa. Ja, jag tittar på honom nu. Det här verkar vara som en undersökningsgrupp. De sköt nämligen innan på höjd 112. Rakt ovanför Fox Bravo. Så jag tror inte de vet nog inte var Fox Bravo befinner sig för närvarande. Ja, absolut. Alltså, och det här gruppen är den nordligaste av finnarna. Så, ja, och försvarslinjen är ganska stor. Och så är det egentligen när man gör just nu lägga rätt mycket eld ifrån denna position, så kan de uppehålla svenskarna ganska hårt. För svenskarna tror ju att det kommer komma en nordlig grupp om de väl ligger kvar här. Ja, exakt. Det är det jag tror Kalle tänker också. Men någon gång måste det här switchen påbörjas innan man tappar för mycket tid. Att dra truppen från norra till söder. Nu så bombar de kullen. De har slagit ut en majoritet av de som låda. Tog 3 eller 4 gick ner. Fast jag ser dock inte så många lik. Ja, det var inte likt dem. Kullen är för övrigt helt förstörd. Du kan spana in på Longwalker. Han kan nog känna lukten utav finnarna snart. Vilken grupp spelar Lone Walker? Echo Bravo. Ja, jag såg den då. Ja, han har inte känt smaken av finnarna än, så hade det varit underhållande. Han ligger bra till i alla fall, den busken. Han borde stanna och bara vänta. Mycket eld. Alltså finnar har gjort en jättebra ifrån sig där. Tagit och en bred linje här. Mycket eld, en riktning. De är helt pinned down. De bombarderar nu som det ser ut den här graven.
Ser ut som att en del av jag tror att en omformation håller på att ske just nu. Man håller på att flytta sig mer sydligt, om man säger som så. Karlback och hans grupp är på väg söderut. Lone Walker är kvar. Har han bara poppat några granater nu så hade det sett fint ut. Det är spännande. För sent. Nej, att man får med kamouflage. Så när man tittar fram på en viss sida så syns han inte. Nej, alltså det var varmt sagt att röja sig. Stefan är nog lite dödkött här. Det tror jag också. Ja, han kommer... Frågan är... Nej, exakt. Ja. Han röjde sig lite för tidigt och kollade lite. Han höll inte riktigt observation mot farliga områden. Lone Walker dock, han vet fortfarande. Och han kan nog vara en liten finnare från den här gruppen finnar. Ja, jag gillar hans taktik där med buskar. Det är alltid någon jäkel som är inom buskar. Under förra TVT-eventet var det någon annan specifik person som var i en buske, typ majoriteten av eventet som jag följde. Men huvudsaken är att jag kan följa Finn-Johnny. Här har vi Finn-Johnny. Finn-Johnny är som sagt min finska favorit. Ja, vad jag kan se härifrån så kan finnarna i princip ta den södra delen av kullen utan att svenskarna kan sätta upp någon större motstånd. Visserligen så har ju svenskarna en grupp som sitter i byggnaderna där, men skulle finnarna bara pinpoint deras position så kan man kalla in indirekt eller trycka ner dem så hårt att de inte ens vill sticka fram huvudena. Ja, exakt. Men nu är frågan vad finnarna tänker om de är medvetna om att det är helt clear på södra håll. Ja, precis. Jag tror det är mycket det som avgör nu, det är när de inser vilket övertag de har just där på den biten. Folk på vara på den här biten. Exakt. Alltså, vissa finnar grupperar sig på stranden, så vi ser om vi får se en frampushning som vi förespår. Ja, exakt. Kanske. Vi hoppas ju självklart att det inte kommer ske. Absolut inte! Heja Sverige! Heja Sverige! Lite patriotism får man ha. Finnarna kanske är lite arga för att vi vann dam-VM i innebandy för finnen. Jaha, exakt. Jag gillar Lone Walker, jag tänker nog följa honom. Alltså en eloge för sin iskallhet. På det avståndet ja, ska man till och med höra ryska röster. Japp. Yep. Jag kan verkligen tänka mig i Lone Walkers situation där. Att hör finen, vet att de är supernära, rör inte
Hosta inte. Ja, det är Arthur, jag vet inte vad han har för roll, om han är spanare eller plutonchef, men han är död i alla fall, tack. Vi kan kolla in Echo Charlie här, A3K. Ska vi verkligen de lämna honom och åka? De superspännande. Ja, jag tycker vi gör det, för här uppe i norra delen kommer nog bli en eldstyn. Vem var det i A3K? Vem som helst i A3K. Echo Charlie, den gruppen i alla fall. Okej, jag tittar i gruppen. Vad gör de som är så spännande? Jo, det är nämligen så här att de är... Ja, de har en höjd mellan sig och en grupp finnar här, 6 stycken. Så det kommer nog bli en riktigt nice firefight här. Skulle svenskarna vinna, då är nog finnar lite rädda om sin position norrut. Jo, det är sant. Jag tror inte att finnarna är medvetna om att Sverige gör en offensiv på för sin till dem. Nej, det tror inte jag heller. För kollar man på den här gruppen här framme, de vill pika in mot staden. Och det finns ingenting mellan den här gruppen och mortarna på höjd 51. Visserligen så finns det lite grann längre ut, men de kan inte heller röra sig så väl. För då blir de lite på staden, eftersom man får stå bra. Ja, Lone Wolf, gick han ner först? Lone Walker, han lever fortfarande. Oj, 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 vad nära! Kolla på Lone Walker! Vilken grupp? Echo Bravo. Oj, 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 vad nära. Alltså, han öppnar ju inte. Nej, men det kanske inte blir. Han har ingen ammunition säkert. Det har han nog säkert. Det är bra att spara. Åh, oh, nu ser vi här samtidigt att finnarna gör som vi förespådde. De rycker fram sig på södra delen. Och de skjuter mot södra delen av Sadus ganska hårt för att täcka deras framryckning. Det är bra jobbat liksom att finna. Ja, det är absolut. Alltså, de kommer att ha tagit kullen inom närmaste halvtimmen. Ja, absolut. Jag tittar lite grann här i norra sidan av Echo Charlie. De tog lite indirekt eld där innan, men de alla klarar sig, tror jag. Ser ut som det tagit lite skydd. De är 200 meter ifrån pinnar. Då tror inte de vet om det heller. Nej, exakt. Jag tror de tog händelse. Ja, det är en kille där från ATK som har tagit lite stryk, men han patchar upp sig själv. Ja. Han lämnar dock lite blodspår, så ifall de skulle ju ta en patrull dit så kan man alls läsa. Vi i SSG kör ju mycket mer dö. Ursäkta. Info. Vi kör med ett avancerat medic-system, så om man stryker genom kroppsdel så kan man förblöda, och vi har ju även blodtryck och puls inräknat som man måste ta hänsyn till, och man kan interacta med varandra och kolla det, hur det ser ut. Det här TVT-eventet så kör man lite med basic. Utan, ja, ett speciellt förband till alla typer av skador. Medan vi i SSG kör ju... Wow, vad nära det var Lone Walker. Ja, jag såg det. Jag såg det. Medan vi i SSG har olika förband till olika typer av skador. Jag vet inte om det är dags för Lone Walker att verka lite. Hans iskallhet är ju banne mig imponerande. Att de inte har sett han. Men han sköt ju innan, för jag tyckte det var så jävla underhållande. Han kunde bara kasta en granat, ingen hade märkt något. Jag undrar om han pratar. Om han kan prata med någon i SSG. Eller har någon kommunikation? Han är alltså hela skruppen i utslaget med han säkert. Ja. Ekko bra vid Lone Walker, jag vet inte om han är... Nej, jag tror inte han har någon förbindelse faktiskt. Spåna in Ekko Charlie. Hela den gruppen right. Där. Vad fan gör han? En snubbe som springer framför. Knips. Han offrade sig själv.
Och så röjer de sig själva med lite mer rök. Jag är inte helt säker. Nej. Ja. Ja, där kom lite indirekt eld också. Men de tog faktiskt inte så mycket skadefall som man kunde ha trott. En grupp till en emot skjuter också. Ja, det där var granatinsats som slog senast. Och nu börjar de klättra mot kullen. Och de kommer inte se det förrän det är för sent i princip. Ja, där sa de gulden där. Mm. Vi har Hilo en span, har ingen va? Aning. Exakt, Hilo, för han spanar på helt fel ställe. Kullen kommer inta oss i näsan. De har två man. En längre bak, så vi ser om det är vem det är. Skipper. Ser vi går på ATK. Ska vi se, här har vi Dark Sim. Han kommer försöka spela hjälte eller någonting, känns lite som så. Jag är inte helt hundra på att det är flanken som jag håller. Okej, visserligen. De kommer med en grupp där. Det är norra flanket där SSG Steady och de här Netrox. Dubmeistersgrupp med andra ord. Ja, de ligger bra till där för att kunna ta och bekämpa den gruppen där framme. Men stora frågan är nu om deras ATKs flankeringsmanöver kommer att peja. Det ser ut som att finnarna har väntat lite grann med att bestiga berget. Vi har Hilo här som Hilo måste titta söderut. Exakt, det är ju sagt, den biten är nästan till redan körd, känns det som. Nu frågan är hur många som Dark Sim kommer bekämpa ur ATK, det är det jag är lite nyfiken över. Ja, det är så på det innan också. Vi i SSG har tuberkulos, han var bara den ryggen. Dark Sim och en till kommer, de ligger bra läge för. ATK är ganska kalla. Nu så bombar de indirekt elda på Hill 112 på Hilo. Ja, den är ensam och stark, vet. Och nu ser jag hela södra armhållstyrken sätta sig i rörelse. Det var en bra granat där. Skitbra granat. Okej, nu ska vi se om Dark Sim kommer gå runt och skjuta ATK i ryggen. Ja, vi kanske borde gå till Hille 112. Fast där har de faktiskt, vi har faktiskt manskap där. Som är nedkämpat. Men ja, de röjde sig rätt bra med den indirekta elden. För nu vet ju de tekniskt sett hela alla att nu är de på väg att inta den kullen. Nu borde de för typ bara förstärka. Ja, de ser ju själv röken här hela vägen upp. Hur mycket rök som helst där på Hilo. Kompanistaben lever och Alfa Sierra
lever också, så de har ju kommunikation definitivt. Hela Echo Alpha lever. Jag är nyfiken var de är på väg. De är på väg upp för kullen. Ja, alla är på väg upp för kullen nu. Nu är det verkligen king of the hill. Finland är nu intaget och Sverige retirerar nu upp för kullen. Tar de på baksidan så ska det nog vara ganska lugnt. Det är typ en kvart kvar i eventet, skulle jag gissa på ungefär. Lite mer kanske. Kvart 20 minuter. Ja, han sätter sig upp i tid och gömma sig så vinner Sverige. Ja, men det känns lite unfair. Fast just nu så om du kollar så har vi en hel grupp till som har kommit in precis och en pluton som är på väg in. Ja. Finnarna har inte tagit så jättemycket pisk, men undrar det hur långsamma de har varit i sin framryckning så kommer det inte vara till deras fördel direkt. Så har vi tur som... Precis, jag säga, Skipper kommer få en väldigt rolig överraskning. Hallå boys. Spelar Skipper i vilken grupp? Victor Lima. Ja, ah, där gick han ner. Okej. Okay. Men det var bra indikationer, för nu ser gruppen uppe på höjden vad som kommer skall. Ja. Ingen aning vem är det som skjuter. Är det granatinsatser? Nej. Är det Finland? Det är granatinsatser. Okej. Okay. Men det är ju skitbra. Well played. Man ser ju fragmentation här på hela längsäppskriven. Ja. Och nu går det finnarna tillbaka, det är likadant. Eller bara hålla sig kallt. Och de, så länge de inte flankerar mer söderut, eller menar västerut, så är det ganska lugnt än så länge. Helt upp väster. De kan nog inte heller, för de måste gå över krönor och de blir jätteexposade. Svenskarna omgrupperar lite mer och mer uppåt. Finnarna håller på att gå rakt upp mot kurvan tror jag också. Nej, men... Eller så förbereder de sig. De håller på att göra en bansai. Bansai charge. Lite Red Orchestra stuk. De som anfaller södra delen är 19 personer just nu, jag räknar allihopa. Förutom en då som dog, så 20 var de, 19 är en kvar. Och de har kommit så här långt upp, så halva vägen upp. Det är en av dött. Det är starkt jobbat. Mycket starkt jobbat, med tanke på att de har gjort det helt dolt i princip nästan. Det enda egentligen som de har röjt lite är ju med röken och den indirekta elden. Men annars har de kunnat vara där uppe typ ganska nästan till direkt. För det var typ väldigt dåligt försvaret från början. Det var först när de började bombardera som de avslöjade så hela resterande plutonen av just Alfa Sierra bara rörde sig rakt upp. Nu kör finnarna frontolar från öster. Ja. Lite hacke hocke hackel eller? Rakt upp. Men det är, alltså, vi kan ju se. Det är inga svenskar som har koll på. Ingen tittar fram, för då kan det. Det är endast 4 svenskar mot... Ja, 19 i söderut och sen har vi en hel dröse. Vi kommer upp här. Men ja nu ser jag. Ja, nu, du, anna mig. De gör en gemensam insats. De har omringat verkligen. Om de lyckas köra in er svenskarna nu i sista sekund så vinner de. Men så länge då bara de håller ut. Men nu är den stora frågan, vad är det som räknas inom målområdet? Är det hela kullen eller är det bara just det lilla fortet? Jag tror att det är fortet uppe på till som man ska hålla. Vi ser ju, jag tror det är Foxtrot så fort de sitter i staden. Och, ja, de måste ta sig tummen över nu och börja röra sig.
Alltså Karl Bach behöver bara stanna där inne i den fortifikationen och hålla uppe. Nu är det banne med dem uppe på krönet som du ska se om jag. Nu närmar de sig och Karl Bach kastar lite smäll. Oj, oj, oj. Det smäller som bara den och granater kastas. Står helt runt om och bara vollar granater. Oj, livsfarligt. Ja, ser det. Och verkligen är helt surrounded med. Och Karl Bach tar till flykten nu. Springer till sin lilla grupp där. Ska ha lite kafferep. Ja, suttar de en granat där så kommer alla de fyra där. Men det är ja, klart, de har inte håller ens på vägen heller. Det viktiga är att hålla sektorer i detta läget, även för att det är tydligt att de kommer från en bit. Ja, nej, du, hela gruppen kommer vara puff, en granat. Fråga om understöd kommer upp springande snart. Ja, de kommer bli fucking bra. Det är slut nu, det är slut inom 2 minuter ska jag göra. Ja, där gick och... Aj. Hilo kvar bara och han är gömd i rök. Nu är det banne mig typ tid att bara rusha. Åtta minuter kvar innan klockan är 10. De har inte promptat att det slutar än, men det gör det. Fyra svenskar som är på väg upp på alla fall. Men de kan nog inte göra så mycket. Nej. Lite kanske. Vad de ser. Där ser man. Nu. Hilo fick han, va? Ja, det är jag har bara till han en smoke så han ska lägga sig på sig själv. Bara sitta där. Det är bara för att heal och trycka nu. Nu gör de genomsökningen. Nu kommer den till. Ja, nej, det kan jag. Nu har Sverige förlorat officiellt. Jo. Ja, får man beklaga detta, att detta inträffade, men som sagt, ändå inte så oväntat. Alltså det var intressant, väldigt intressant. Men ja, svaret var ju milt här på den här kulltoppen på grund av att ja, hon hade inte direkt eld. Hon hade kunnat bombardera hela kullen ifall det låg en stor linje här. Plutonen vill ju hålla sig lite mer utspridda. Jag kommer in Kalle. Var kommer Kalle någonstans? Ja, det var att kolla på Kalle. Han sitter där och krigar mot finnar. Chef, där är Kalle ner. Kalle är nu bekämpad. Kompanichefen är död. Nu bara ställföreträdande kompanichef och hans förare som är kvar där. De ligger uppe i en skog. Någonstans. Mitt ute i öknen. Sverige har ju fortfarande Golf Alpha kvar. Och Echo ganska... Alpha är upp på kullen. Ja, och Foxet i staden, delar av Foxet. Alltså deras taktik verkligen, det är att de tog sig in som en klump rakt in på området och sen så gick de ut som en solfjäder rakt ut bara på en riktning. Och de fick så bra uppsikt när de gick ner så det, alltså det, ja. Det var väldigt fint. Vackert om inget annat. Ja, ska vi se här. Vad tycker du om dagens försvar då? Ja, jag tycker att överlag så tycker jag att det var faktiskt väldigt bra. Jag gillar verkligen att de var väldigt snabba ut. Det var ATK som höll väst eller söderut varför i början, eller var det Anrop? Anrop tror jag. Det var Anrop. Ja, det var väldigt bra att de flyttade så snabbt och så långt i fram. Så gjorde mycket. Det slöjade ner hela deras anfall på den fronten där. Det gjorde, ja. Det gjorde mycket. Och sagt, det var inte många minuter kvar verkligen av detta. Och
Ja, de klämde det i slutet. Jag hade kunnat utspela varit lite annorlunda, men inte så jättemycket. Ifall resterande pluton hade bara grupperat sig på kullen så snabbt de var kunde. Men finnarna, de surroundade det rätt snabbt ändå, som du ju såg. Ja, nu här kör de upp... vilken tånt. De kör upp två lastbilar och en pickis. Var någonstans? På höjd 112. Han fick till och med upp lastbilen. Jajamän. Jag antar att de kommer fortsätta kriga tills ja, de flesta är döda. Mm. Men Golf Alpha här, ska vi se, de håller på att bli omringade. Det känns som att de har rätt bra upp... de vet att den kullen är säkrad. Två lastbilar och en pickup. Ja, det är en lite tånt. Och för er som undrar, ja, detta var som sagt sista scenariot för dagens TVT-event som ägt rum. Och det är ganska övertydligt att Sverige förlorade även denna. Så både scenario 1 och scenario 2 så Finland segrare. Men som sagt, jag tyckte i alla fall personligen att det var väldigt intressant och väldigt lärorikt. Som man kan ta med sig till nästa TVT-event, speciellt mot vinnarna. För deras taktik är ganska obvious om man tittar på den ifrån det här flygande perspektivet. Väldigt utspritt. Att börja med. Jag gillar att gå på många linjer, men även deras försvarsspel som de kör är ju ganska beundransvärt. Så ja, det är mycket som man kan ha lärdom genom att titta på AR:en som är After Action Report, alltså. Man får se hur alla förflyttade sig. Men ja, det här var verkligen intressant. Tänkte jag ta och passa på nu i slutspurten och säga att tycker ni att detta var intressant så kan jag rekommendera att trycka på subscribe-knappen. För varje onsdag, varje söndag så streamar jag, fast dock inte ur spectator-perspektiv utan ifrån marknivå. Och på onsdagar så har vi träningar, på söndagar så har vi operationer och TVT. Så då är det bara att ni kan följa mig helt enkelt. Om ni nu vill vara med och spela istället så är det bara att gå med i SSG, The Swedish Strategic Group. Det krävs inte så mycket. Bara att du är 18 år, har Arma 3, en mic och 18 år. Och jättekul att ni är så många av er har engagerat dessutom i chatten och liknande. Så vi kommer stanna kvar en liten stund till tills detta är helt slut. Med tanke på vad svenskarna visste om Finnsson, vad skulle de svenskar har gjort annorlunda nu i efterhand när det är lite mer klok? Ja, det är en sak som man kan direkt säga att det är ju just i detta scenariot, just hur finnarna valde att lägga upp sitt anfall, det avgör ju allting. Just om man hade vetat att anfallet skulle gå på till på detta viset, då har de lagt mer fokus närmare och inte spritt ut sig så jättemycket. Frågan är dock om de hade haft en större fördel. Det är den riktiga frågan. Eftersom de hade ju indirekt eld så de hade kunnat bomba det mesta. Med lite spridning på husen så hade man ju kunnat undvika för stora förluster. Men nu vet vi inte exakt hur mycket indirekt eld de hade tillgång till. Hur många källs och liknande. För mycket av det kan ju avgöra rätt mycket. Så med stor spridning. Ja, jag hade nog kvittar oavsett vilket håll de anföll. Man såg ju anrop där, att de blev ju på och bombarderade. De hörde säkert skott, de såg säkert tracers och sånt. Att man, jag kollade på kartan och då såg jag att det inte fanns så mycket av svenskarna försvar där. Jag skulle nog omgruppera en hur som helst, även om huvudanfallet skulle komma från norr ändå och det var liksom en ruse, så hade även omgrupperat en på, eller runt omkring kullarna i alla fall. Inte på, för ja, där bombade de, det är de ju såklart. För att det hade ju nog inte
du har inte tappat någonting. För även om skulle huvudfallet skulle komma från norr, så har du i alla fall en som är närheten av kullen. För du hade ju delar av Echo kvar, nästan hela Foxtrot och hela Golf kvar när de tog hela kullen. Lite väl för mycket norr fokuserade svenskarna på. Lite för sen omgrupperingar och de ville, jag tror att de ville nog det i omfördelat mer. Men det var lite för sen faktiskt, ta det beslutet. Jo, det är klart. Men frågan är hur mycket information som ledningen hade, eller som kompanichefen hade, när det kom till just vad fokus och vad angrepp som. Visst, när kullen väl var hur på angreppet var indirekt eld, då hade man ju, jag hade i alla fall lagt väldigt stort fokus på att få tillbaka grupperna så fort som möjligt. Men det såg ju också att det hände. Det var bara att många, både plutoncheferna och grupperna som var kvar, om de nu hade kontakt att säga, de gjorde det väldigt långsamt. De gjorde det skyddat, precis som man ska göra. Man kan inte bara rusa bara för att nu har de tagit kullen. För i ett verkligt scenario så är det i så fall om de hade sprängt något där uppe, då hade det varit en tydlig... vad ska man säga, ett tydligt slut. Nu är det så bara att alla är döda och du vet inte dem om. Men ja, man hade ju en omgruppering och förflyttning just mot objektivet hade varit en plan. Vilket skedde. Ja. Men det, ja, jag håller med dig också. Hur mycket hade svenskarna? Det känns ju inte som att de hade så mycket info om var anfallet skulle bli av. Av finnarnas håll. Med tanke på hur lite svenskarna fokuserade på sydsidan. Jo, det är klart. Någonting jag tyckte var, om jag säger lite obalanserat tycker jag. Det fanns som sagt ingen, vi hade inte så mycket understöd, eller svenskarna hade inte så mycket understöd. När det kommer till exempel, vi hade inga fordon till att börja med. Vilket man inte behöver ha när man försvarställer. Men vi hade inga TKSP heller, vilket var väldigt synd. Visst, TKSP:erna hade varit väldigt utsatta, men bara haft det som tillgång under detta event kunde göra lite skillnad i försvar, åtminstone. Även ifall de hade blivit bombarderade direkt. För då hade man sett upp på kullen och ge understödande eld mot fordon när man körde ut. Ja, för förutivitet när vi försvarade så hade finnarna också indirekt eld. När vi anföll förra gången så hade vi inte indirekt eld. Klart, vi hade två helikopter. Men det hade varit intressant att se hur svenskarna hanterar indirekt elden och rök. Om de kan också göra något liknande. Jo, den indirekta elden är jättefarlig. Kommer till detta. Speciellt när finnarna är så extremt duktiga på pinpointa. De tränar ju detta säkerligen på veckobasis. Att verkligen träffa sina mål som de ropar in. Men så vet vi ju inte heller så jättemycket om finnarna, hur deras kompanistruktur är heller. Hur det funkar med deras understöd och hur de sammanordnar allting. Och deras sådana där, vad heter det, Art of War skiljer sig lite från svenska. Absolut. Ja, men då tänkte jag ta tillfället i akt och tacka dig så jättemycket Vernus för att du var med här under hela eventet. Och så tänkte jag ta passa på att tacka alla som tittade på detta. Vad skitkul att ni kunde vara med så länge som ni har varit. Så önskar jag härmed en mycket god kväll. Ha det fint. Tack för att jag fick vara med. Tack själv. Hej.